där är den. Den nya nationalarenan för fotboll. Belägen i Solna och klar till hösten. Då flyttar landslaget dit. Ny arena, det innebär också att AIK är tvungna att lämna Råsunda som ska rivas. 75 år har AIK spelat här på Råsunda. Många heta därmed mot Djurgården också. Men det är ikväll. Det är det sista med AIK som arrangör. Det är förväntan som är nyckelordet i Solna. Djurgården kommer efter seger mot Örebro och har fått upp en god känsla inför derbyt. AIK har ännu inte vunnit på Råsunda det här allsvenska spelåret. Det är klart att Andreas Alm vill leverera idag. Alm huvudrollsinnehavare i senaste derbyt mot Djurgårdstränare Magnus Persson. Det var ju nära så de rök ihop. Kommer ni ihåg samtalet? Vi visar det annars om en stund. James Keane, nyckelspelare för Djurgården. Ska han leverera i sitt första stora derby? Samma fråga till AIKs Chelsea Borges. De är alla välkomna till Råsunda. Det är ni också. Det väntas en publiksiffra för första gången på flera år, faktiskt över 30 000. Det ligger och tickar där uppe mot 29 och 29,5 eller någonting sånt där, vad vi har hört nu. Här är vi redo att snacka upp matchen som har avspark klockan 19. Tony och Jens, välkomna. Derbydags. Ja, visst är det det. Jag tycker det här derbyt av de här tre är de som väcker mest frågetecken. AIK har liksom ett målskytte som inte har funkat, de har ett anfallsspel som går lite knackigt, de har en kreativitet på mittfältet som inte riktigt har kommit upp i nivå, och vi har Djurgården som har målvakts- och försvarsproblem på sin sida, skapar massvis med målchanser men har förskräckligt svårt att sätta dit dem. Massvis med frågetecken som kan bli utropstecken idag. För mig så är det frågetecken när det gäller några matcher i matchen, det vill säga en mot en dueller. Vi börjar på sidlinjen med Alm Persson med tanke på hur det var sist, och även den taktiska matchplanen och båda emellan. Målvakterna, målvaktsmatchen, Stamatopoulos Vaiho, lite frågetecken där, vem vinner den matchen? Mittbacksmatchen, Karlsson Toivio, och så hoppar längst fram forwardsmatchen. Vem blir matchvinnare, Borges eller Keane? Och publikmatchen här på Råsunda också. AIK har, när AIK arrangerar, 3 av 4 läktare. Och där är det utsålt idag. Djurgården har för en stund sedan 4 000 biljetter kvar på sin kortsida. Matematiken landar då runt närmare 30 000 åskådare precis där i kring. Men det blir en match i matchen. Publikt också, kan vi tro. Hörrni, inför säsongen så träffade Jonas Dahlqvist här på Kanal Plus en hel del av de allsvenska fotbollstränarna. Och om man lyssnar noga på svaret som Andreas Alm gav i intervjun med Jonas, så kan man tänka sig att Alm nästan var lite synsk. Lyssna här. Jag vet att det lag som släpper in få mål har en jättechans att ta den. Så har historiken visat i alla fall. Och vi har ett bra försvar. Då är det bara den andra kvar då. Ja, just det. Man ska göra 26 mål, va? Ett i varje match. Han har koll på matematiken. Mer om det från Tommy och Pelle om en stund. Men först Jonas igen. Det som Andreas Alm åsyftade då, det var säsongen 1998 när AIK hade en målskillnad på 25-15 men ändå vann SM-guld. Och Andreas, är det ditåt ni är på väg nu, man tror? Om du beskriver det så låter det ju väldigt bra, helt enkelt. Det är klart att göra många segermål ger ju poäng, uppenbarligen. Så att, det är en god idé att vara matchvinnare. Sen är det ju en kontring på att alla pratar om anfallsspelet, om att vi ska ha så många målgörare. Och vi tar hellre många matchvinnare. Sen när man summerar så har det säkert blivit några stora målgörare på vägen. Så det här är inget problem för er, utan ni pratar inte om det som ett problem ens? Ja, men jag vet inte vad som är problem. Allting man vill utveckla kan man ju se som problem. Om det här har vi inte, det här vill vi utveckla, då är det problem. Men det är ingen hemlighet att vi behövde tävlingsmatcher för att komma igång med många saker, bland annat defensiven. Det har satt sig lite snabbare, men vi behöver jobba vidare med både det och offensiven framöver. Om vi struntar i problemen och tittar på möjligheterna, vad har ni för möjligheter att slå Djurgården idag? De är ju såklart stora som vi spelar på Råsunda. Så upplever vi det alltid när vi spelar här, att det är en stor fördel för oss att komma hem. Vi har kryssat 3 gånger i år, vilket känns så där. Vi är starka i fjol, så att, ja, goda chanser. Så, ja. Det var väldigt små marginaler i derbyna förra säsongen, nästan löjligt små. Är det något sånt som avgör idag eller är det något annat? Jag hoppas att det är kvaliteten till slut som avgör. Sen om det är kvalitet att man orkar springa mer eller tackla mer, det återstår väl att se. Men jag är lite allergisk den här veckan mot den där derbykrisen. Derby kan allting hända. Vi vill inte att så mycket ska hända. Vi vill bara att AIK vinner, och vi ska se till att vi gör det. Tack Andreas. Ja, vi får se om det blir händelsefattigt och AIK seger. Då får Andreas Alm som han vill. Ja, det verkar ju så. AIK är målsnåla både framåt och bakåt, Pelle. Vad tänker du om det Andreas säger? Nej, jag tror helt enkelt att han är, vad ska man säga,
han vet vad han har att laborera med, och utifrån det så lägger han upp en taktik också. Och han vet att han inte har några flärdspelare, några som gör de här riktigt vackra grejerna. Inga pagodas. Nej, precis. Och då handlar det om att göra det hårda jobbet och sen försätta de chanserna man får. Men han har sagt att han är, vad heter det, sa det, tre kryss. Det är på hemmaplan faktiskt, som jag tycker de har svajat lite, så att där måste de snäppa upp lite. När det gäller Djurgården så noterar vi att Christer Josef, som avgjorde matchen senast, han finns inte med idag trots detta faktum. Josef som dessutom inte har skrivit på nytt kontrakt, och det har spekulerats i om det därför han inte finns med i Magnus Perssons startelva. Det är alltid svårt att säga. Vissa lag vill ju straffa lite grann, men jag tror faktiskt inte att det är det det handlar om. Utan det här är nog helt enkelt en taktisk fundering, att han inte slår sig in för närvarande. Och nu ett sånt här derby också, man kan tänka sig väldigt fysiskt spel mot AIK, så kan det här vara en kille att stoppa in lite längre in i matchen när det börjar öppna upp sig lite grann också. Hela Djurgårdsuppställningen och AIK-uppställningen förstås, om en liten stund härifrån. Mycket välkomna, tack så länge Tommy Åström och Pelle Blom. En viss reservation för 19.00 med starttiden som är här idag. Det kan vara så att det saknas en del åskådare då. Det är omfattande trafikstörningar utanför Råsunda nämligen. De bygger en tvärbana just utanför, vilket delar Solna stad i två delar. Så det är svårt med både parkering och förflyttningar. Nå, vi har följande tabeller att redovisa för. Vi vet ju att Elfsborg har ryckt undan där i täten. AIK kan i händelse av seger idag och Häcken i händelse av seger i övermorgon närma sig något. För Djurgårdens del handlar det om att ta tre poäng för att komma på skiktet mitten utav tabellen. Förra derbyt, jag vet inte om ni kommer ihåg hur det var, men det var en supporterprotest och en supporteraktion förra gången som innehöll 10 minuter tystnad på Råsunda. Och det var verkligen tyst, fram till exakt 10.00 när hela arenan exploderade. En av de mest märkliga upplevelserna man kan ha, tror jag, på en idrottsarena. Verklig känsla faktiskt att sitta på ett Stockholmsderby lägg emot sig, och det är helt tyst bland 25-26 000 åskådare, men så är det. Vi är 30 sekunder bort från den mest tydliga ljudmässiga ökningen som jag tror Kanal Plus någonsin har bjudit på. Milosevic, Loren som kommer in för sent. Nikolajnicki alldeles för snabb. Han har med sig Nikolaj Agger. Det här är en fin möjlighet för Djurgården. Kennedy Nikolajnicki, 3 mål förra gången. Och 1 mål nu! Det handlade om att vara tyst första 10 och sen räka på. Och sen elda här då. Och jag kan meddela, det är massor av rök som behöver skingras. Jösses, vilken dimma! Aj, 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 aj. Kenny Pavey har kommit undan här några gånger om. Jonas Eriksson får ta tag i det här. Ja, men se videon sen. Du sa ju själv att du inte såg någonting. Ja. Du stod väl långt ifrån när du ser då. Sen du säger inget som det är. Nej, varför ska jag göra det? Du sitter och säger att du inte ser någonting. Va? Det är inte vad jag ska säga. Nu tror jag vi stoppar det, för vi kommer in. Ja, det är upp till dig. Magnus Persson, vad säger du om Ja, det hade ni hela förra derbyt. Mats Strandberg, Radiosporten, bröt in efter den heta diskussionen och sa: Magnus, vad säger du om matchen? Det var därför det blev lite garvande där. Också i lokalet, sätt att lösa stämningen också. Men Alm mot Persson, det var laddat. Definitivt. Det säger en del om hur otroligt mycket känslor som är involverade i ett derby. För det här är två tränare som vanligtvis har väldigt bra känslokontroll och sällan spiller över. Men det säger också en del om vilka två vinnarskallar de här tränarna har. Men att de dessutom har grävt ner stridsyxan, det är jag övertygad om. För det är som spelare. När man väl har match, då är det några tuffa, fula dueller. Ja. Sen efteråt är det klart. Det är samma med de här tränarna. Där och då, ja, då strider de lite. Men nu är det historia. Glöm inte bort. Båda har spelat för varsitt lag. De vet supporterrivaliteten. De känner det i sina gener mer eller mindre och har det i sig automatiskt. Sen tycker jag alla sådana där direkt efter match, alltså, man ska inte diskutera med varandra då. Alltså, jag lovar, Alm vill vara för sig själv, bearbeta matchen. Magnus Persson säger, tota ihop två tränare, vilka som, så kommer det att gnista. Känslorna kokar, så är det. Vi skulle kunna ha rätt hög tittning på en direktsänd presskonferens faktiskt. Jag idag. Se var vi hamnar på den punkten. Det är ju så här, när det gäller resultaten i derby de senaste åren, pluralis där, att det är kraftfull fördel Djurgården. 953 dagar. Ja, så länge sedan är det AIK vann ett Stockholmsderby mot Djurgården. Men visst finns det profiler hos solnaiterna som vunnit och avgjort. Men det är stor. Det är framförallt att första man får att spela, det är stor. Men att vinna och avgöra, det är något större.
Och faktiskt man kommer ihåg efter alla de år, man kommer ihåg alla de mål som jag har gjort mot Djurgården. Och det var första gången faktiskt jag tror att jag har spelat mot Djurgården, när jag, Djurgården eller kanske året innan. Och det var en svårt match. Jag gjorde första målet, det var någon långskott. Det var inte så hårt men det var bra placerat. Och de kom till 1-1. Och efteråt det var någon straff som det var inte 100. Det var något, men domare så straff, det var inte lätt läge faktiskt att skjuta straff derby. Om man missar straff i derby, då är puff. Ja, det var väl, vi hade, fick en väldigt bra start. Det var väl efter 50 minuter eller någonting sånt, om jag inte missminner mig. Och det var Jimmy Tamande tror jag som hade bollen på vänsterkanten. Slog en lång boll mot Mendes. Och jag fyller på djupled då. Mendes skarvar till mig. Bakåt, snett bakåt kan man väl säga. Så, jag sätter den höger faktiskt. Det har inte hänt många gånger. Men det gick den här gången. Om AIK inte lyckas vinna ikväll går tiden utan seger i tvillingderbyt vidare och kommer tills nästa gång lagen möts ha passerat 1000 dagar. Nej, men jag skiter i om det är 1000 eller 999 dagar. Det är väl, det är på tiden att vi vinner naturligtvis. Det är för dåligt att vi inte har vunnit på 2 år. Det är jobbigt att höra. Och det var länge sedan. Det är så. Men nu är match på tisdag. Nu ingenting som hjälper dem att vi ska inte vinna mot dem, att vi har inte slagit dem. Nu är nästa match från första minut, det gäller. Och det, ja, jag tror, eller tror, jag vet att vi ska vinna. Robert Åhman Persson är en riktig AIK-are, men han har aldrig vunnit mot Djurgården. Varken under sin tidigare sejour i klubben eller nu. Ja, det måste väl säga, det är svider alltså. Det gör det. Men det är ny säsong och ny match och nu gäller att vi ändrar även den statistiken. AIK-vinkel där om en stund, Tommy Vaiho, Djurgårdsvinkel. Nu laguppställningarna, nu är vi nyfikna vilka derbyaktörerna blir från er, Tommy och Pelle. Ja, apropå Tommy Vaiho som du är inne på Lasse, så målvaktsvalet i Djurgården har ju varit ett intressant ämne inför den här matchen. De två senaste drabbningarna så har ju Tommy Vaiho vaktat buren, annars var det Kasper Jensen, dansken, som värvades in inför den här säsongen. Men efter 5 inledande matcher för honom och en riktig tavla i matchen borta mot Mjällby så är det alltså Tommy Vaiho som står i mål. Titta på helheten då i Djurgårds uppställningen och konstaterar att förutom denne Vaiho så är det en backlinje som har en ny beståndsdel jämfört med senast, och det är att Keba Ceesay kommer in som högerback. Ceesays högerbacksplats gör att man flyttar fram som högermittfältare Peter Nyman Mikkelsen. Det är de två nyheter som vi har i den här Djurgårds startelvan. Och Kasper Hemmeläinen som spelar på kanten senast flyttar in centralt idag igen där han har haft sin position. Jag tror att hans löpningar betyder lite extra idag, att han orkar ta de långa löpningarna hela vägen in i straffområdet för att vara med på skallen. Han har gjort några mål med huvudet, han hade några lägen mot Ösko senast på skallen. Han kanske borde ha satt bollen och är farlig hela tiden. Och så här ställer Djurgården upp då när vi tittar på själva formationen. Yes, och så här lite mer ser det ut då när Djurgården ställer upp. Och några viktiga positioner, de här två, alltså Sjölund och Chipsa. Viktigt att de är noggranna i sitt defensiva spel, noggranna i passningsspelet kanske framför allt. Att de inte ger bort någonting där. Och sen när det väl kommer till anfallet där, Keen vet vi, in i straffområdet, aggressiv måste till. Hemmeläinen har varit inne på, men att också någon av de två kanterna hela tiden följer på in i straffområdet också när inläggen kommer. Ett par riktigt tunga frånvaro besked för AIK. Det har varit klart sedan några dagar tillbaka. Ivan Torina målvakten, Alexander Milosevic backen. Snacka om försvarsfundament som saknas. Men trots det så kan ju AIK mönstra en stark defensiv uppställning, känns det som, med Kenny Stamatopoulos istället som målvakt. Och på backsidan så är det så att nummer 3 Per Karlsson spelar sin andra match från starten när säsongen. Milosevic var ju borta även senast. En nyhet också längst fram på topp. Förutom att Celso Borges är tillbaka så får han sällskap med Crespo, som han kallas, Alassane Camara ifrån Sierra Leone. Crespo blir Borges lekkamrat där framme. Och ytterligare mittfältare. Mittfältet ofta i såna här derbyn heta hårda. Robert Åhman Persson
är en nyckel också i AIK. Både för just kampen i spelet, att vinna duellerna där, men också för hans sätt att följa med i offensiven och gå med i avslutningsfasen också. Att det är viktigt att han kommer rätt in i den här matchen. Startelvan, uppställningen så här. Och sällan några större överraskningar med AIK rent uppställningsmässigt. Du nämnde en stark defensiv. Alltså det här är inte lätt att ta sig igenom den här backlinjen och den här defensiva mittfältarna här. Där kommer Djurgården få slita. Och sen samma sak här. Mutumba vet vi om, det pratar man varje gång. Där finns den kreativiteten i AIK. Men naturligtvis viktigt att andra spelare följer med framåt också. Och du har varit inne på det dessutom, de två anfallarna, Borges och Kamara. Ska bli intressant att se hur de fungerar ihop i den här matchen. Pelle, Tommy, tack så länge. Jag Crespo, Kamara då, och Borges, AIKs toppmän, men mycket kretsar kring Borges. Ja, det gör det. Han har redan presenterat sig som en riktig klassavslutare. Jag pratade med Novakovic i samband med premiären här hemma. Varför de matchade honom från start när han inte hade spelat träningsmatch? Han sa, det är en klassavslutare som vi måste matcha i form. Titta bara på de här sekvenserna så får ni se vad jag menar med klassavslutare. Här är matchen mot Gävle. I vanlig ordning AIK, kantspel. Borges, iskallt, bredsida in. Snyggt här mot Kalmar också. Håller sig bakom ryggen på sin motståndare mittback. Och så sedan placerar han in den här nicken. Det är klass som sagt. Han är sylvass i boxen, men han är också väldigt viktig som en länk i AIKs anfallsspel mellan mittfält och forwards. Erbjuder ofta spel på fötterna, som här mot IFK Göteborg när han söker sig ut mot kant. Duktig att hålla i boll, aktivera mittfält och därifrån kan man fylla på med folk. Och så inläggsspel, mål. Ja, det häftiga tycker jag när han söker sig ut mot kanten är att han öppnar upp en jättefin yta för Robert Åhman Persson eller Helge Danielsson att fylla på med. Och det blir en viktig del för AIK idag, att det finns fler i boxen när Borges försvinner ut mot en kant. Här lyckas de upp med mot Syrianska. Och just Borges i straffområde och som länk. Låt oss höra vad han själv säger om de rollerna. Ja, yeah, well, I have several roles as many of the in the team of course, but you know, however you want to call it, is the way I think the coach sees how the team develops as its best. So yeah, you can have a lot of names. I like to, you know, to be there as a link, but I also like to be in the box to help out there in what I can. So yeah, the name per se, I don't know how you can call it, but you know, it's going okay. So. What have you heard about the Stockholm Derby games? Yeah, well, I've heard and seen a lot, of course. Yeah, the biggest match of the year, I think, between these two rivals, and that I hope that it goes this way for us, our way. Nora Borges är väl medveten om rivaliteten i stora matchen, som han kallar det för, mellan AIK och Djurgården. Och gällande att vara länk eller forward spelar ingen roll, bara laget hela tiden utvecklas, så sa han Chelsea Borges. Men sen är ju AIKs grundstyrka försvarsspelet. Tre insläppta mål på 7 matcher. Men inte bara det, utan i försvarsspelet kan de också vara offensiva i sin tanke. Per Karlsson läser spelet, kliver framför. Erik Sundin vinner bollen. Och så sedan är han direkt med och vill starta attacken. Här liknande läge. Niklas Backman lyckas nå till bollen. Spelar och går. Jag gillar det här jättemycket. Att vinna bollen rätt vänd och därifrån ställa om, det är en nyckel i AIK-spel. Och när han dessutom har backar som kan göra på det här sättet, spelar ingen roll om han finns på planen idag eller inte. Vi måste kolla på Milosevic. Det där är fenomenalt, vilket skott och vilket mål. Det är nycklar i alla spel, kan man väl säga någon mening. Okej, AIK så långt. Vi byter skrud och klär om i blårandet. Vi gör det och så pratar vi rätt mycket om mod, för det bygger mer, Djurgårdens spel bygger mer på mod, och de är väldigt omsorgsfulla i sin speluppbyggnad. Man vill välja när man ska gå framåt och hur man ska göra det. Och här arbetar man väldigt mycket, och det här kommer långsiktigt göra Djurgården till ett duktigt fotbollslag. Man vill gärna ha en rättvänd central mittfältare och därifrån gå framåt. Men det här vet ju motståndarna om, och än funkar inte 100%, och alla är inte riktigt beredd på att se sig omkring. Mot Malmö släppte man in mål när man blev av med bollen på det sättet. Här släpper man till en farlighet mot Örebro också.
Och vi såg faktiskt redan en premiären mot Elfsborg borta där Elfsborg pressade hårt mot mittfältare. Djurgården vann boll, ställde om och i det här fallet kostade de faktiskt också ett baklängesmål. Visst gör det, och det här vet ju AIK om. Det här är ju en av de nycklar som AIK kommer att vilja trumma på. Så hur ska då Djurgården hantera det hela? Jo, man måste spela och dra isär laget så mycket som möjligt. För AIK kommer att vilja vara kompakta och vinna press i de här situationerna. Vänd ut spel. Använd hela planens bredd. Se till att dra isär AIK. Det tror jag är medicinen för Djurgården idag. Att hålla den här bredden. Söka kanterna som, i större utsträckning än den centrala vägen. Det blir viktigt för Djurgården. Det är jätteviktigt att våga ta in bollen centralt i första läget. Men sen ha max bredd på spelare i genombrottsfasen. Och så skapa 2-mot-2, 3-mot-2. Kombinera sig fram till inläggssituationer. Och då handlar det om effektiviteten. Djurgården har skapat massvis med chanser. Det handlar om dem att bli effektivare. Då kommer också poängen att trilla in. Men vi kan väl vända oss till målskytten där framme längst. Keen, och höra hur han tycker att Djurgårdens anfallsspel ska se ut. Well, vi kan inte bli för stressade om vi går fram. Vi måste hålla in bollen och komma fram med folk och komma runt på kant och försöka hitta läget och göra mål. Vi vet ju att AIK är väldigt bra defensivt. Gör det att det här känns som en extra svår match för er? Ja, absolut. Vi måste utmana själva varje gång vi spelar. Och idag det blir tufft, jag vet det. Men jag ska försöka göra min bästa och ge ett par stycken mål. Vi vet ju också att de inte gör så särskilt många mål, så att ett mål kan vara väldigt avgörande i den här matchen. Är det så att man måste vara extra effektiv i ett derby? Ja, absolut. Det är alltid så i derby. Det är oftast inte så många mål. Ett mål kan vinna matchen på slutet. Du har ju spelat Göteborgs derby, nu blir det Stockholms derby. Vad tror du? Hur tror du att det kommer vara? Ja, jag tror att vi vinner idag, men jag tror det blir en fantastisk stämning. Två bra lag och två sätt av fantastiska fans också, så det blir spännande. I ett tajt och tufft derby måste vi lägga till fasta situationer. Och Djurgården och fasta situationer har varit både positivt och negativt i år. Mycket positivt i form av hörner. Man gör mål här. Här redan i premiären, en fin variant där Toivo tar sig in och han har varit involverad även vid frisparkar. Här mot Mjällby och på hemmaplan mot Kalmar, en fin frispark som Hemmelainen är där och peta in. Bara där, fyra mål på fasta situationer. Tack så mycket för snacket om AIK och för snacket om Djurgården. Får jag följa upp med Djurgårds initiativ när det handlar om målvaktsvalet idag? För första gången i ett derby, välkommen till spel. Jag vet inte om man hade räknat med att det skulle bli så när säsongen börjar. Tommy Vajo! Jag kom till Djurgården 2005, så var jag trevlig. Jag kom till juniorerna, fick träna med A-laget och var glad för det. Men sen efter varje år som har gått så har man velat spela mer och mer. Jag har varit utlånad några vänner men fortfarande tränat med Djurgården. Och de senaste åren har det inte blivit så mycket speltid. Jag tror jag spelade 10-11 matcher 2010. Och förra året spelade jag 2 matcher i Allsvenskan bara. Så det är klart, det var lite surt att sitta på bänken hela tiden. Men året innan då, i Dembo var det där och han var en av de bästa i Allsvenskan, så det har varit tufft. Tommy Vajo har varit i Djurgården ganska länge nu, men har fortfarande inte upplevt ett enda derby mellan stolparna. Ikväll gör han sitt första. Det är de matcherna man jobbar efter att få spela. Det är de stora matcherna, den största matchen i Sverige man kan spela. Derby mot AIK. Och jag har ju vuxit upp här i Stockholm från Kista från början och det är en riktig hatmatch. Nyförvärvet Kasper Jensen fick en tung start i Djurgårdsmålet. 10 insläppta mål på 5 matcher blev för mycket för coach Persson. Så nu är det Vajo som aspirerar på första målvaktsposten. Kasper startade inte så bra så bra han är. Medan Tommy var väldigt, väldigt bra under försäsongen. Så där fick vi in i säsongen med en konkurrenssituation. Och när det här hände då så tyckte jag att vi skulle göra ett byte även fast det var ett väldigt svårt beslut. Vajo versus Jensen delar Djurgårdsfansen i 2 delar. Men med en knapp fördel Vajo. Jag tycker än så länge så tycker jag att Kasper Jensen ska stå. Han bör ha förutsättningar att kunna liksom dominera i luftrummet. Jag hoppas att Vajo får starta på tisdag i derbyt då. Kasper har inte sett bra ut av det jag har sett. Tyvärr alltså. Jag saknar Dembo, det gör jag absolut. För han hade jag egentligen helst velat sett i derbyt. Jag tycker att Kasper Jensen har varit för... Han har inte varit säker, stabil än så länge. Så jag tycker Tommy Vajo ska få chansen. Så är det. Vi laddar för derby. Och
märker att det ser ut att vara uppemot 29 000 åskådare när vi närmar oss avspark. Kommer alldeles strax AIK mot Djurgården. Just det. Igår sände vi Elfsborg mot IFK Göteborg. Vi kallade det för derby. Idag är vi alltså här och i övermorgon är vi i Malmö. Uppsnacket startade 18.30. Vi har inför AIK Djurgården pratat om detta. AIK har tre raka år utan seger mot Djurgården. Segerskytten Kenny Bonanik gjorde så här när de möttes senast 2011. Långt ifrån en ideal situation att båda Djurgårdens målvaktsalternativ har testats och med svagt resultat. Osäkerheten har varit påtaglig. Det måste funka idag. Forwardsmatchen. Vem vinner den? Keen för Djurgården eller kommer det att bli Borges för AIK? Den matchen kommer jag följa lite extra noga ikväll. Så är det. Alldeles strax ska vi lyssna till Tommy Åström och Pelle Blom. Men vi har inmarschen på gång också. Det är Tony Gustafsson och det är Jens Fjällström också på plats för att ge er analyserna i pausen. Vi har ju en inmarsch att vänta här också. Matchen är ju lite speciell på det sättet att det är sista som AIK arrangerar på det som är AIKs hemmaarena sedan 1937, Råsunda stadion i Solna. Det blir ju ny hemmaplan för AIK 900 meter nordost härifrån när det är dags för nästa hemmaderby för AIK. Nu är det inmarsch här på Råsunda. Thank you.
Feststämningen är verkligen precis på den nivån som man kan förvänta sig utav den allra sista hemmaderbymatchen för AIK på Råsunda fotbollsstadion. Efter 75 år för den här arenan så ska den ju rivas efter den här säsongen. 1937 så invigdes Råsunda fotbollsstadion, och Djurgården här med sitt tifo har ju också haft den här arena som hemmaarena i många år, exempelvis under deras guldera på 60-talet. Nu de sista uppsnacksorden ifrån Jonas Dahlqvist. Tillsammans med Djurgårdens Magnus Persson. Och ja, Magnus, hur ska ni ta er an den här uppgiften? Ja, med en väldigt mycket mod naturligtvis. Det handlar om ett fysiskt spel där man kanske på förhand tycker att AIK har lite mer större spelare, lite mer fysik. Men det gäller för oss att matcha, och det tycker jag vi har gjort våra bästa stunder med en väldigt fart och aggressivitet. Men samtidigt så ska vi vinna den här matchen, tror jag handlar mycket om vårt övertag i snabbhet som jag tycker vi har framförallt på kanterna. Både våra ytterbackar och våra yttrar. Där vi naturligtvis sätter dem i spel och få ett övertag där. Hur mycket vågar ni gå framåt med tanke på att AIK är väldigt starka defensivt? Och ett mål för dem kanske är väldigt jobbigt att få emot sig? Nej, så kan vi inte tänka, tycker jag. Jag förstår frågan. Men nej, så tror jag inte vi ska tänka. Vi måste göra en solid insats i båda håll. Men det är klart att vi har sett att AIK i sitt omställningsspel är sämre när de etablerade. Och sen som jag sa innan, kan man se till att utmana deras ytterbackar ordentligt och ta sig in mot boxen, då har de problem liksom många andra lag. Lycka till idag, Magnus. Tack för det. Nu kör vi den här matchen, tycker jag. Det är AIK Djurgården, sista hemmaderbyt för Gnaget på Råsunda. Så är det, och låt oss ta en snabb koll på laguppställningarna igen. Ni som har varit med oss sen uppsnacket startar 18.30 känner till de här förutsättningarna. Att vad det gäller AIK så är det alltså så att man har anfallsparet Borges och Crespo för första gången på start. Kamara som står där längst framme, alltså nummer 19 och nummer 10. Intressant anfallsduo för AIK. Och för Djurgårdens del så är nyheten att Kebba Ceesay kommer in som högerback enligt uppgift för att hålla koll på AIKs dribbelkonstnär Martin Mutumba, och det gör att man flyttar upp Peter Nyman Mikkelsen, dansken, till höger yttermittfältsposition. Om vi jämför med den senaste matchen, alltså för Djurgårdens del, så innebar ju det seger mot Örebro på hemmaplan, medan AIK hade oavgjort borta mot Helsingborg. Runt 30 000 åskådare, och det kan vara den bästa publiksiffran på 4 år om vi får upp över 29 000 och en riktigt god atmosfär. Och för en gångs skull, eller Stockholms derby, det tackar vi för, så blir det spel direkt. Spelarna lämnar inte planen på grund av bengaler och annat, utan nu kör vi, och det är en riktigt, riktigt skön idrottsatmosfär som den ska vara så här långt på den här matchen. Och de här killarna längst fram som Tony Gustafsson pratade om gör sitt allra första derby. Alltså, vi såg i bild Celso Borges och James Keane. Keane har faktiskt aldrig spelat varken ett Göteborgs eller Stockholms derby, trots att han spelade i Gais tidigare. Det är noterbart. Så räkna med att de där killarna är laddade. Kanske framförallt den brittiske Keane som driver på här när AIK i sitt svarta hemmaställ trampar igång med allsvenskans, det vågar vi säga, va, bästa backlinje. Även om Milosevic saknas. Ja, nej, men det är ett stabilt kollektiv. Det är definitivt en stor styrka de har med backlinjen. Djurgårdens backlinje där nere för att kasta inkast är Andreas Dahlén, ett av nyförvärven den här säsongen, den här killen. Daniel Sjölund. Och så Kebba Ceesay som vi var inne på då, som är tillbaka på sin högerbacksplats, var petad senast. Försöker hitta Kasper Hemmelainen. Crespo säger vi om nummer 19 i AIK, även om det står Kamara på ryggen. Crespo ska vara hans, det namn som används inom AIK och som han själv vill ha. Nummer 19 alltså längst fram, ni ser där i AIK just nu. Tommy Vaiho får känna på bollen för första gången. Tommy Vaiho som gör sin 14:e allsvenska match efter att ha varit i klubben i 7 år. Hemmelainen försöker få fram bollen till Keane. Crespo har Pedersen i ryggen, men där är Josef Chibsa, Djurgårdens balansspelare defensivt på mittfältet. Raja Laxo försöker bredda, men det är helt misslyckat. Så i vårt monumentala upp-
något snack, 30 minuter långt. Andreas Alm pratade om att han var trött på klyschan, i derby kan allting hända. Målsättningen här är att det inte ska hända särskilt mycket. Och det vet jag inte om vi fotbollsåskådare var så nöjda med det citatet. Det handlar om att vinna matchen helt enkelt kort och gott. Ja, nej, men han är ju väldigt klar i sina tankar just där. Att 3 poäng, vinst. Och klarar man av att ta det så många matcher som möjligt, så har man en möjlighet att ligga i toppen och kanske till och med fighta som ett SM-guld. Så... Titta här då, Crespo, dåligt tillbakaspel, Djurgården, Crespo kommer fri, ska göra 1-0 AIK, och så revancherar sig Toivio. Och där har vi en jättemiss av Toivio i hemåtspelet till Vajo. Men han lyckas revanschera sig. Allt kan hända. Ja, det där är slarvigt, mycket slarvigt, men som tur är så... Vajo snabbt ute så att Crespo får ta den här lilla dutten på bollen så att han kommer alldeles för långt ur vinkel, och då hinner Toivo tillbaka för att rädda upp situationen. Crespo ytterst nära sitt första allsvenska mål. Hörnan från Robert Åhman Persson letar sig in mot huvudet på Ceesay. Lyftningen igen från Åhman Persson. Vajo ut och boxar, tar det säkra för det osäkra. Raja Laxo sprintar efter för Djurgården. Och så går Keane i djupet. Om Djurgården kan hitta en motattack, Chipsa istället. Sjölund, Chipsa, Daniel Gustafsson, rivig spelare. Nummer 24 AIK som vinner boll. Och hela matchen får en vitamininjektion av den där målchansen efter Djurgårdskabblet i försvaret. Frågan är, apropå målvaktsdiskussionen, om det fanns några kontaktsvårigheter eller om vi helt ska sätta det på Toivios konto. Ja, det skulle jag vilja säga, att det är Toivios konto i det här fallet. Jag tycker Vajo gör det bra. Han är snabbt ute och räddar upp situationen faktiskt. Gör det trångt för Crespo. Han kommer liksom inte runt på ett bra sätt för att kunna lägga in den i det öppna målet som han vill göra. Det finns en del otrohet i Djurgårdens försvar. Det har vi sett under säsongsinledningen. Precis det som AIK inte har. De har ju en jättetrygghet. Crespo och Borges försöker hitta fram, och Chipsa tar undan med konstparken. Keane jagar efter. Keane som var het senast för Djurgården när han gjorde mål mot Örebro på hemmaplan. Jag tror Keane trivs väldigt bra i den här ensamma rollen. Om jag inte missminner mig helt, så när han spelade Gais för rätt många år sedan, så var det just den rollen att han gjorde succé i svensk fotboll och var väldigt lyckosam via sin fysik där och aggressivitet. Får ligga ensam och jaga runt där, och det gillar han. Känns inte riktigt säkert här bak i Djurgårds backlinjen, kommunikationen och tryggheten. Ni såg den där situationen också som ledde till det här offensiva inkastet. Helgi Danielsson, och där är Vajo. Robert Åhman Persson är utav AIKs in i mittfältare. Toivio. Ima Mikkelsen, Sjölund försöker hitta upp till Keane, men det är AIK som har kommando. Det kan vi se tydligt. Keane. Chipsa. Mål i första halvlek, och det är ju en ganska svag start på den här matchen också från blåränderna. Höll på att bli insläppt mål direkt. Så man har startat matcherna oerhört svagt och följaktligen också haft riktigt vassa avslutningar emellanåt. De här signalerna som det sänder när man börjar direkt i inledningen av en match att göra små misstag. Det är inte bara den här tillbakapassen, utan någon minut senare så var det Sjölund eller Chipsa, men någon av dem som tappar bollen då långt in på egen planhalva också. Och det där skapar oreda, och så kom ytterligare den där situationen efter det. Chipsa. Djurgårdens första attack upp mot straffområdet, men Raja Laxo fumlar ut bollen över sidlinjen. Det är verkligen olika världar de här båda lagen. Djurgården har gjort klart fler mål än AIK, men också släppt in många fler. Så det är AIKs defensiv mot Djurgårdens offensiv.
Larsson. Mutumba breddar. Nils-Erik Johansson. Ja, han är ute på en dribblingsnummer nästan, Nils-Erik Johansson. Ja, han kommer nog längre. Han blir förvånad. Vad gör jag nu? Att det öppnar upp sig så som det gör för honom. Och, ja, precis. Vad gör jag nu? Det är nästan så det känns som. Han tittar upp, för normalt sett så brukar han slå inlägg i sådana där situationer då. Men det fanns ju inte speciellt många att slå in den där inläggen till. Så ja, vi går väl på skott då. Inte så lyckat denna gång. AIK en bit före i Djurgården i tabellen. Men vi ser att Djurgården har gjort nästan dubbelt så många mål framåt. Det är AIK som har startat bäst i offensiven i den här matchen. Så det blir inspark AIK istället. Och andra målvakten i AIK, Kyriakos Kenny som han kallas, Stamatopoulos, han har ju dubbla pass. Kanadensisk landslagsman vid åtta tillfällen och född i Grekland. Ersätter Ivan Turina som är skadad. Bra backup-målvakt känns det som AIK har jämfört med många andra lag. Här är Jens Stamatopoulos. Kevin Ceesay. Nima Mikkelsen ordnar fram det inkastet. Hemleinen till ingen. Djurgårdens tydliga mitt-trio där. Sjölund, Chibsa, Hemmeläinen har spelat allt i säsongsinledningen från start i alla fall. Andreas Alm mot Magnus Persson, en duell. Vi ska prata med de här herrarna tillsammans efter match i direktsändning förresten. Det som Lasse sa att det vore en riktigt skön grej, det ska vi faktiskt göra. För att undersöka om de är mer sams den här gången om sin analys efter matchen. Det beror lite på hur matchen utvecklas nu. Chibsa. Martin Mutumba som har haft en lyckad säsongsinledning. Situationen såg Andreas Dahlén, vänsterbacken i Djurgården, som grinar illa efter den där situationen, men han verkar fit for fight igen där borta. Frispark AIK, Åman Persson. Niklas Backman kommer att ta hand om den efter den här situationen. Pedersen som tar lite famntag på Crespo, det är helt korrekt dömt. Backman med lyftningen mot Nils-Erik Johansson som har två spelare emot sig, annars är han ju stark i huvudspelet. Nils-Erik Johansson kapten eftersom Daniel Kärnström finns på bänken. Erik Johansson som spelat varenda minut här i säsongsinledningen. Djurgården har svårt att komma undan ur eget område. Martin Lorentzson, det är en bra passning till Mutumba, men han hinner inte riktigt dit. Ja, en fin intention, det är helt rätt yta att lägga in den här bollen på. Fin brytning också där man går fram och inte på något sätt är feg och backar tillbaka, utan man tar steget fram och vinner duellen. När Djurgården slår bort den här bollen, försöker starta anfall. Lorentzson är fint och värt ett bättre öde, som man brukar säga ibland faktiskt. Martin
Mutumba som Djurgården har specialbevakning på idag. Man har ju gjort en förändring i backlinjen mycket beroende på honom, sägs det. Att det är anledningen till att Kreba Sise kommer tillbaka som högerback. Här kommer Nyman Mikkelsen. Den danske yttermittfältaren som gör det där bra och lyftningen bort där mot Raja Laxo. Han har en bra passningsfot, dansken där på högersidan. Bra aktion av Daniel Gustafsson som tar sig fram. Han har med sig Crespo. I mitten finns också Borges. Den där passningen är svag av Kepa Sise och då kan AIK återerövra igen. Det är ingen tillfällighet, Tommy. Alltså, de där passningarna har sett tidigare under säsongen med Djurgården på egen planhalva. Det är väldigt slarvigt. Lite övermod ibland. Jag menar, den där typen av situation, man slår inte en passning rätt in i planen på det här sättet. När AIK ligger så pass högt upp och ganska bra samlade också i sin försvarsposition. Så att de lever farligt där, Djurgården, på det där sättet. Det, trösten är väl att just att AIK inte är så där väldigt vassa i den här typen av situation. Man vinner bollen och snabbt ställer om. Man har inte kanske den typen av kontringsspelare på det sättet. Keen får med sig frisparken i matchen mot Robert Åhman Persson. Det är två tuffa killar det där. Ja, men ingen som klagar efteråt heller, utan de tar varandra i hand där och nu kör vi vidare bara. Jag sitter och väntar på Keens första varning i den här matchen. Jag tippar på att han är övertänd med tanke på att det är hans andra första derbymatch någonsin efter alla dessa år i Sverige. Ja, vi pratade lite om det innan matchen faktiskt, men jag tycker han har varit väldigt balanserad. Det är inte alls några galna löpningar och tacklingar som de slänger sig in. Några Kenny Pavey-vibbar, om vi ska prata om en gammal AIK-derby-ikon kan vi kalla honom. Däremot är det någon som har problem här, tror jag, i Djurgården med byten och ropar till sig här. Petter Gustafsson. Och var uppe här från bänken alldeles nyss. Så frågan är vem? Jag har inte sett att det är någon som... Ja, det var ju Dahlén där. Precis, han fick ju smällen där. Jag har inte att det var värre än vad... Jag har tittat på hans rörelseschema där borta på vänsterbacken, men har inte sett så mycket problem på sistone. Här går Mutumba omkull och här kommer Crespo. Ja, det är en stämpling faktiskt ifrån Sisay som Kebba som tappar bollen för långt ifrån så är tvungen att kompensera den. Där ser vi den. Det är riktigt ful att han inte får gult kort där. Det ska han vara glad för. Kommer faktiskt ett gult efterhand, det är bra. Bra gjort av domaren. Mycket bra. Jag såg inte att han pekar på honom. Nej. Det brukar ofta vara ett besked liksom. Du får den där senare. Visst, det var långt senare. Ja. För där kom den i alla fall och det var bra gjort av domaren Stefan Johannesson från Stocksund som dömer idag. Johannesson som idag gör sin 200:e allsvenska match. Får vi säga grattis till Stefan Johannesson och önska honom fortsatt lycka till. Mikkelsen. Kasper Hemmeläinen. Och så är det Keen där inne i mitten och så löser han det med Sjölund som laddade stora vänsterkanonen. Sise. Inte optimalt för Sise att få den där varningen här med tanke på att han kommer att ställas på prov där borta gång på gång mot Mutumba, gissar vi. Nej, det är så tidigt i matchen, inte bra psykologiskt. Finns en risk att han blir lite försiktig vid något tillfälle. Alternativet att han fortsätter vara het och dra på sig ett till. Där får vi se vad han är för balans. Nyman Mikkelsen gör det där bra till Sisay. I mitten finns både Hemmeläinen och James Keen. Nickas den där till en... Vi har hörna utav det. Studsade stolpe in för Djurgården vad det gäller hörnan. Backmans nick undan. Och då ska Sjölund gå ut och slå den med vänsterfoten för inåtskruvat. Flyttar man upp till exempel Toivio och Pedersen, de båda mittbackarna i Djurgården som är relativt starka i luften.
upp med minsta möjliga marginal och så blir det rörigt i andra läget. Sjölund med fel fot. Vi såg det på den passningskvaliteten. Det var inte riktigt lika naturligt i tillslaget. Raja Laxum i inkattet som blir långt. Pedersen kämpar till Sjölund. Och det är nära igen från Sjölund. Ja, andra skottmöjligheten för hans del strax utanför straffområdet. Förra läget var bättre. Om jag tittat riktigt rätt i statistiken så är Daniel Sjölund den enda spelare på planen faktiskt som har gjort mål i ett derby. I båda lagen inräknade. Med reservation för någon felläsning tillbaka i under alla år. Men jag tror att det är så att Sjölund är den enda derbymålskyttan. Han har varit med i Djurgården sedan 2003, tionde säsongen. Pedersen fick ont efter den där duellen. Jag tror mer för fallet än för eventuell spark. Mark Pedersen som hämtades ifrån danska andra ligan till Djurgården. Lite grann oskrivet kort inför säsongen, men har nog varit relativt lyckad som mittback i Djurgården. Kasper Emelainen. Nyman Mikkelsen. Djurgården har flyttat fram mer och mer. Många AIK-are på plats. Och det blir inspark utav detta. Ja, Djurgården snackade om kantspelet innan och efter en lite trevande inledning så har man på högerkanten framförallt börjat få lite ytor att trampa in i och kommer på några inlägg och då som har lett fram till, ska vi säga, halvchanser i alla fall. Framförallt det där skottet då från Sjölund, det första av de två som han har fått. Så Magnus Persson och bilden var ju första derby som tränare för Djurgården. Det Djurgården vann i höstas när det blev så turbulent mellan de båda tränarna efteråt. Efter jämt i boll innehavet första 20. Kasper Hemmelainen som är djupled stark. Så flyttat fram positionerna lite den här säsongen, finländaren. Boll. Frispark AIK. När Keen stöter in i Erik Johansson. Herr Karlsson här, nummer tre, som alltså ersätter Milosevic. Jag tycker man ser det om och om igen. Och så är det nästan så att Crespo kan få fram bollen där till Mutumba. Nils-Erik Johansson. Bort mot Crespo var tanken där och så blir det... Nej, ni tittar vilka farliga passningar från Djurgårdslaget. Nils-Erik Johansson, Djurgården kan då ställa om. Ganska många blåa framåt nu, men passningen är dålig från Chipsa till Raja Laxo. Och dåligt passningsspel av Djurgården på egen plan, Alvar.
Ja, riktigt dåligt. Men jag tycker Djurgården framför allt, men även AIK visar brist på kvalitet i passningsspelet i så här långt inledningen i den här matchen. Det har varit en svag inledning generellt. Båda lagen behöver höja sig flera klasser för att visa det, den kvaliteten som faktiskt finns i lagen. Lika dåliga som Djurgården är i första halvlek, lika starka i AIK i första, har alltså inte släppt in ett enda mål första 45. Man överhuvudtaget inte hamnat i underläge hittills i Allsvenskan på de här 7 matcherna AIK. Kan det komma här då, man tror? Ja, Sjölund. Möjligheten finns för Djurgården, Nyman Mikkelsen. Till Sjölund, som får sin vänsterfot här. Men det är folk i vägen, Chibsa. Josef Chibsa väljer en svår väg. Mycket bra hemjobb utav Borges. Daniel Gustafsson. Crespos passning är svag. Men det ser man det här jag snackar om, att AIK är inte direkt något kontringslag. Det finns inte ens en signal i laget om att spelarna ska gå iväg när man vinner i det. Det är en jättebra kontringsläge här, men det är bara två spelare förutom bollhållaren som reagerar på att gå djupt. De andra joggar framåt sakta i mak. Svårt att hitta rätt anfallskonstellation AIK känns det som, vid sidan om den givne Borges. Här har vi kontringssituationen. Och det är ingen som tar initiativet egentligen. Borges är ju den där bollmottagaren som han är där. Behövs djupledsassistans, som du var inne på. Ska han ha någon att leverera bollen vidare till de gångerna han då lyckas fånga in bollen? Då måste han ju ha rörelse ifrån mittfältet bakom. Om man bara ska ha Crespo längst fram och sikta in sig på, så är det lätt för Djurgården att försvara sig. Keen. Djurgårds inkast. James Keen, värvad från Elfsborg. Fortfarande bara på lån, men det lutar blåta att det blir en förlängning i Djurgården. Om det fortsätter som det har gjort på sistone när Keen har varit bra. Som inledde i Gais innan det blev 4 säsonger i Elfsborg. Han gjorde 10 mål den första säsongen där i Gais. Sen inte samma målproduktion i Elfsborg, men det är faktiskt så att han är ändå uppe på 33 mål i Allsvenskan under de här 5 åren. Det är inte så tokigt. Motumba. Bra utspark mot Keen. Motumba, den här gången når den fram till Borges. Crespo, kan han gå på djupet? Istället Daniel Gustafsson där ute. Och så sticker många AIK-are in i anfallsområdet då. Och så blir det rörigt så att ingen AIK-are var på plats riktigt. Eftersom Pedersen slog undan. Den där duellen vinner Ceesay. Och Motumba blir liggande efter det. Ingen åtgärd från domaren. Stamatopoulos slår bollen över sidlinjen. Viktig löpning av Keen, ja. Som kan kännas lite onödig kanske till en början. Men i och med att han fullföljer hela vägen här så lyckas Djurgården få ett inkast på offensiv planhalva. De gjorde det där på Motumba. Om ändå Bangura har varit med kanske AIK tänker. Nu är det hälften av AIKs mål förra säsongen. Mohamed och Tete Bangura som de saknar i offensiven förstås. Jag såg vi ändå i det förra anfallet för AIK att det fanns lite vilja just i djupet. För där plötsligt så drog flera spelare iväg. Och det krävs oftare den typen av initiativ. Ceesay mot Motumba. Mikkelsen. Ceesay. Daniel Sjölund. Lyftningen bort mot Keen. Som är stark i den här kampsituationerna, men där vann Lorentzson. Pedersen mot Borges. Ja,
Och vad jobbigt att få så lite betalt för det slitet. Han gör det ju jättebra sista studsen och studsar fram till en Djurgårdsspelare. Costa-ricanen Borges, Djurgården Keen, Kasper Hemmeläinen, Nyman Mikkelsen. Här kommer Nyman. Och han vill komma åt för vänstern där och gör det också. Det är inte dumt. Nej, det där var en bra inbrytning. Han får inte till knorren. Annars ett riktigt bra initiativ. Det finns inte så mycket annat att göra, inte så många andra spelare. I och för sig Chips har stått i ett ganska bra läge när man ser det där. Men jag tycker det är helt rätt att han går på avslutet här. Men vi ser att han får ta det långa steget lite grann. Och då blir det att det blir på vristen istället för att han får den på insidan av foten och får till skruven. Här är han igen, Nyman. Tjafs här. Mm. Det är Ceesay som också får passa sig lite grann. Han har ju redan ett gult kort i den här. Mutomba som börjar faktiskt skrika någonting precis i den där situationen. Och vill väl Ceesay prata med honom. Ja. Så farligt är det väl inte här. Men det är klantigt, för det där kan få ett gult kort. Verkligen. det där är verkligen på gränsen och han får se upp som sagt. Blåst. Offside. Crespo. Ja, vi ska säga Crespo. Det är instruktionen vi har fått trots att det står Kamara på ryggen. 19-åringen ifrån Banguraland, Sierra Leone. Den här nummer 19 som han också har på ryggen. Inga vidare högt tempo i matchen. Bra tryck på läktarplats, men inte på planen vad det gäller tempospelet. Här kommer Ceesay. Sjölund gör det där bra. Och kan byta kant bort mot Dahlén. Bra boll av Sjölund, sämre mottagning av Dahlén. Sjölund som verkligen är speluppläggaren i Djurgården. Och hämtar djupt här. Pressas tillbaka av ihärdige Borges. Ja, det är bra pressspel av AIK överhuvudtaget. Förvisso. Ja, jag är nöjd med att berömma det. Ja. De gör det bra. De går upp på de spelarna som finns tillgängliga för Djurgården som de har möjligheten att passa till när man nu vill använda de korta passningarna direkt upp i ryggen och pressa dem ner och ner. Och sen är det slarvigt i utsparken som går ut på läktaren. Som inte riktigt når bollen och så Keen framme med dobbarna. Och kommer den här varningen jag pratade om då? Nej, det gör inte. Nej, det vore väldigt hårt. Men det är en typ sån situation. Ja. Han håller igen i det där läget. Så att det hade varit otroligt hårt om han hade fått någonting där. Han har ju två varningar Keen också. Så skulle han åka på en till så är han avstängd mot Åtvidaberg på lördag. Offside där faktiskt vinkat för. Ja, det är alltså så att AIK har inte besegrat Djurgården på 2,5 år. Inte sedan hösten 2009. Det är, för att vara exakt, 953 dagar. Och det har Djurgårdssupporterna sålt in som ingen seger på 1,000 dagar för AIK. Inte riktigt sant då, men inte långt ifrån. Se vad det gungar bakom Djurgårdsmålvakten där på AIK-klacksektionen där det är fullständigt fullproppat. Nils-Erik Johansson. Robert Oman Persson.
också de här små tveksamheterna. Vajo på väg ut, ja. Osäker. Jag känner ändå någonstans att det kanske börjar med målvaktsproblematiken som leder till det andra. Kasper Jensen, Tommy Vajo som jag pratat om. Att man inte riktigt litar på tillbakaspel och den typen av situation. Det kan jag hålla med om. För Dahlén i det här fallet, det känns som att det första läget är ganska enkelt att bara nicka tillbaka den till Vajo. Den ständiga andra målvakten. Och Kasper Jensen skulle vara första målvakt. Stod de fem första, petad. Vajo har tagit över. Två insläppta på två matcher för Tommy Vajo. En var av en straff. Det har inte varit jättemånga mål bakåt, men det har funnits många osäkra situationer. Mutumba försöker rita fram till Crespo. Djurgården, men inget på mål från djurgårdarna. De kämpar fram ett offensivt inkast, djurgården här. Och Kasper Hemmelinen, bra vändning av dem. Det här kan bli farligt. Hemmelinen kommer han åt där bak i position för Sjölund. Så tappar djurgården läget lite grann. Sjölund, lyftningen till slut hos Rajalaxo. Rajalaxo. Keen hamnar trångt till. Dahlén med inlägget. Bort mot Hemmelinen, som var den som iscensatte allting från början. Nyman Mikkelsen låg, alltså två stycken AIK går på Hemmelinen i den situationen som är. Och kolla Nyman Mikkelsen bakom den, liten touch bara så är han helt fri. Mm. Men den når inte fram den här gången. Kasper Hemmelinen, tre mål. Precis som James Keen, en annan djurgårdare. De två, alltså sex av Djurgårdens tio mål. Här är Keen. Crespo springer på den där bollen mot Mark Pedersen, den danska mittbacken i Djurgården. Och nu gungar det på båda kortsidorna på ett mäktigt sätt. Vilken inramning! Kämpa Ceesay. Och med sig Sjölund. Det är ett inlägg istället. Det är Sjölund som hela tiden ligger och snappar upp andra bollarna så där. Lyftningen. Och Keen gör det på volley riktigt bra. Andreas Dahlén. James Keen. Och där är ingen hemma. Ja, du vinner på. Sjölund har hittat en jättebra yta där han vinner andra vågsbollarna. Smyger upp. Ja, mäktiga bilder faktiskt. Följer det här lite grann. Nej, men det är sant. Det är nästan på läktarna som den största underhållningen har varit. Ja. Som man ska vara riktigt ärlig. På planen så har vi, om vi nu får vara lite elaka där med Andreas Alm. Han har fått det till det han ville, att ingenting ska hända. Äckligt disciplinerat som en hockeytränare sa någon gång. Rajalaxo. Toivio. Daniel Sjölund. Nyman Mikkelsen, så kommer Ceesay här och fyller på högersidan. Daniel Sjölund. Nyman. Den når inte riktigt fram till Keen. Tycker ändå att det är Djurgården som, om vi nu ska prata anfallsspel här, så Djurgården är lite märklig i den här matchen. Det är två olika lag egentligen. På egen planhalva, ett otroligt osäkert lag med många felpass. Osäkerheter liksom i beslut, vet inte riktigt vad man ska göra. Kommer upp på övre eller på anfallssidan, då helt plötsligt bra rörelse, ganska bra passningsspel, hyfsat tempo och kommer till flera inspel in i straffområdet nu och chanser till skott och nästan lägen. Så om man nu ska se någon typ av intentioner, vilka som liksom ser ut att ha börjat byggt någonting, så tycker jag ändå att Djurgården ser piggare ut på det sättet.
AIK är fortfarande en långsam oceanångare som försöker liksom segla fram på något sätt, och när de väl kommer fram så biter de sig fast, men inte skapar så jättestora lägen. Kanske här. Ett avslut från AIK, 4 från Djurgården. Vidimera den bild du ger, Pelle. Helge Danielsson. Ut till Nils-Erik Johansson. Crespo. Och där visar Ceesay vad han är bra på, nämligen snabbheten. Däremot vet jag inte om han ska börja dribbla så där, men han är snabb och svår att ta sig förbi på det sättet. Kemba Ceesay. Mutumba. Danielsson försöker vicka in bollen. Crespo samarbetar med Borgskjöld och Oman Persson. Det var välgörande att komma ut på ytan där, Lorentzson. Så överlappar Helge Danielsson. Inlägget letar sig till slut bak till Nils-Erik Johansson. Ska skjuta här med sin vänsterfot. Nils-Erik Johansson, det är bra skott. Och returen Daniel Gustafsson. Ligger en Djurgårdsspelare också. Ja, det är Sjölund. Bra skott av Nils-Erik Johansson. Ja, han får lång tid. Där får han smällen också. Får lång tid att ta emot bollen, Nils-Erik Johansson. Och måttar det här skottet som han gör på ett bra sätt. Lägger fram den perfekt för honom och går fram och avlossar det här skottet. Men det blev ganska mitt på Vajo så... Ja, det är, man brukar säga det, rätt höjd och ganska mitt på. Då blir det enkelt att bara styra undan den. Men hur gick det med Sjölund egentligen? En av Djurgårdens absolut viktigaste spelare, speluppläggaren. Ja, det var inte lätt att se exakt när han fick den smällen han nu fick. Jag vet inte. Vi kanske ser det någon mer gång kanske. Mm. Det såg inte ut att ta så illa på de bilderna vi hade. Ja, det är svårt. Det är i fallet där. Den finske landslagsmittfältaren Daniel Sjölund från Åland. Fick han en liten smäll mot huvudet där som gör att han är lite smågroggy möjligen. Kan det vara så? Sjölund som är äldst i Djurgårdens lag. 29 år gammal. Ja, han visar ju klart och tydligt på de där bilderna var smällen tog i alla fall och var han har ont någonstans. Han kliver av tills vidare i alla fall, Daniel Sjölund. Får vi se hur det utvecklar sig. Det ska bli... Ja, vad ska det bli? Ska det bli uppkast? Eller? Ja, det ser så ut. Ja. Nej, vi är bort den där. Ja, just det. Det blir livat på läktaren hos AIK-supportrar som tyckte att så där skulle inte alls gå till. Nej, men där ska de, den där är meningen att de ska ge bort, tror jag. Men Kane uppfattar inte det riktigt, utan han går in i duellen. Ja. Och här blir det lite kontroverser också. Han förstod inte riktigt den situationen där. Var det men, så eller? Ja. Ja. Oman Persson tog ett snack med Kane där också, så att... Okej, då kör vi vidare mot Tomba. Jobbigt i en del situationer. Crespo mot Tomba. Mot Ceesay. Här kommer duellen. Ja. Ja, men du är snäll där, Tommy. Och sen har lite svårt. Alltså, Ceesays passningsspel är riktigt, riktigt uselt. Det är väldigt dåligt i den här första halvleken. Men sen är det som du var inne på. Han kompenserar ju det å andra sidan med att vara rätt okej då i brytningarna. I och med att sin snabbhet och att han tar sig förbi motståndarna och räddar upp det lite grann ibland. Men... Ah, måste bli bättre där. Mutumba med hörnan. Martin Mutumba. Rinkeby-grabben som faktiskt är född i Solna. Gjorde hans debut i AIK redan som 17-åring.
Erik Johansson. Och vart tar den bollen vägen? Gustafsson var på den. Höll på att bli en krånglig situation. Raja Laxo. Där ute kommer Chipsa oväntat högt uppe. Han har Kini i mitten. Chipsa mot Raja Laxo. Kan han skjuta? Han har ett bra skott med höger, Raja Laxo. Kan de vara lite snabbare i Djurgården i de där situationerna? AIK faller väldigt långt ner med sitt försvar i sådana där situationer och har det hängt ihop riktigt och det blir ytor där. Ja, Crespo som går förbi Pedersen och kör vidare. Och så Borges som försöker vägga sig fram. Borges får ha med bollen där. Inte riktigt. I väggsamarbetet med Daniel Gustafsson. Inte helt dumt det där faktiskt. Återigen använda ordet intention. Det där såg bra rörelse i det där momentet, men inte perfekt och utfört i och med att det inte lyckas. Daniel Sjölund ligger på Motumba där, vi ska säga alltså att Sjölund kom in nästan omedelbart efter att han gick ut tidigare. Här är Motumba mot Cisse igen. Från Djurgårdstränaren försöker att få ordning på derbyspelet. Lite grann det vi pratar om fortfarande. Få ordning på spelet. Ja, jag tycker den här första halvleken har varit hafsig och pendlat väldigt i prestationer och mycket felpass och felbeslut. Och inte heller den här riktiga hettan heller i duellspelet. Så att, se vad som händer här när Raja Laxo har bollen med sig, Hemmelainen och med sig Keen också, avslutet är misslyckat. Han stressar lite i det momentet. Jag tycker det där är ett bra skottläge faktiskt han kommer in i. Och Raja Laxo vet vi emellanåt kan få på riktiga häxpiper. Han inledde ju sina fem första Djurgårdsmatcher med fem mål. Ett mål varje match då 2008. Sen har det inte hänt lika mycket framåt, men då och då så slår han till. Det är en Djurgårdsfrispark i mittcirkeln där Toivio har fått den där smällen av Borges. Jona Toivio, den finske landslagsmittbacken. Och sen så Borges, den kostarikanske landslagsanfallaren. Två minuter tillägg. Det är stopptid om ni så vill. Är annonserat. Frispark för AIK för att Raja Laxo var tuff i den här kampen. Mot Martin Lorentzon. Det är mindre än minuten kvar av den första halvlek som du vill summera hur, Pelle? Ja, jag har ju varit inne och varit ganska kritisk till den här halvlek. Jag tycker båda lagen har en hel del att jobba på olika sätt. AIK, kreativiteten. Pedersen helt fel. Pedersen kan vi vänta oss, ja, visst är det så? Självklart. Och frispark för AIK. Han kommer helt fel i den duellen. Nej, men AIKs kreativitet och passningsspel i uppbyggnadsfasen tycker inte jag är speciellt vast egentligen. AIK är farliga när man flyttar fram och kan fylla på med laget och liksom pumpa på och vara tunga och komma med inlägg. Plötsligt börjar det då osa lite hett beroende på att Djurgården är lite osäker på egen planhalva.
Och så sista situationen i första halvlek då. Kommer här för AIK. Undan från Keen. Och där kommer signalen. 0-0 efter första 45, AIK Djurgården Stockholmsderby. Så är det Pelle Blom, Tommy Åström, tack så mycket för första 45. Daniel Sjölund ska vara på väg till en intervjumikrofon hos Jonas om en alldeles kort stund. En kort snack med Stefan Johannesson först. Tony, Jens, vad säger ni om första? Jag var lite nyfiken på några matcher i matcher. Jag tycker det är lite fördel Persson mot Alm rent taktiskt. Djurgården har fått utdelning på sin högersida, det taktiska draget. Sen tycker jag precis som Pelle att rent spelmässigt så är det kanske tekniskt inte den bästa halvleken vi har sett i år. Mycket kamp så här långt, litet övertag Djurgården. Stefan Johannesson, en aktör som har klarat sig väl i den första. Det såg ut som Jonas skulle intervjua Henrik von Zweigbergk faktiskt, vår studioman. Jag tror faktiskt att det var så att Daniel Sjölund inte stannade till, utan han försvann vidare ut i omklädningsrummet. När vi kommer tillbaka så ska Jonas ha förberett någonting vid sin mikrofon, det vågar jag lova. Och framförallt vet jag att Tony och Jens tillbringat stora delar av första halvlek med att smaska i sig detaljer som ni garanterat vill ta del av om en stund. Hörrni, fansens favorit i Allsvenskan ska koras och du kan vara med och avgöra vem det ska bli. Gå in på vår Facebook-sida och klicka gilla på din favorit. Tävlingen pågår fram till måndag och den spelare med flest antal likes då går vidare i vårt slutspelsträd. Det är derbyvecka i Kanal Plus och vad passar då bättre än ett derby även i fansens favorit? IFK Göteborgs änglar lägger sina pengar på Tobbe Hussein, en livsfarlig anfallare som troligtvis kan skapa oreda även i dessa sammanhang. Men han får tampas med en gubbe som inte ger vika. Getingarna från Hisingen har nominerat Mattias Östberg till tävlingen. Nu får de alltså gå ytterligare en match mot varandra. Vem som vinner, det bestämmer du. In och rösta. facebook.com/kanalplus.fotboll. Vi är i Stockholm i Kanal Plus derbyvecka igår i Borås i övermorgon är vi Malmö. Det här är bästa chansen i matchen får man nästan säga. Åtminstone för AIK tidigt efter det svaga hemmaspelet Crespo. Efter det svaga hemåtpassning ska jag säga. Sjölunds skott här är jättenära att gå in. Det skiljer ungefär en bolllängd bara från stolpen. Men det blev ingen utdelning den gången heller. Och så Nils-Erik Johansson som prövar Tommy Vaiho. Och då fick publiken vädra sina strupar under den första halvleken. Det är nog sist och där just runt 30 000 åskådare. Det är en viktig den där siffran, för det var ett tag sedan det var över 30. Det är därför vi tjatar om det, men det har fyllt på bra till matchen skulle till att börja. Jaha, var landar vi det här någonstans och börjar snacka om, Jens? Att spelmässigt finns mer att önska definitivt. AIK går väldigt mycket på energi, aggressivitet. Djurgården har lite mer tanke skulle jag nog vilja hävda. Och det man gör är att man överbelastar kanterna väldigt mycket. Titta i den här situationen. Nisse Johansson är ensam back och så kommer Hemmeläinen ut i den här situationen. Skapar en 2-mot-1 situation. Vill locka ut någon av AIKs mittbackar i den här situationen. Mikkelsen går på skott, avslut. Den gången väldigt nära. Återigen, titta återigen i den här situationen. Mikkelsen, och här har vi Kasper Hemmeläinen. Lockar med sig Niklas Backman ut. Det blir en jättefin yta och det är den de vill åt när de sen sätter inlägget här. Och så sedan får vi återigen ett Sjölund avslut. Så Djurgården är någonting på spåret. Ja, och Persson var inne på den här intervjun innan matchen. Så AIK kanske fysiskt lite starkare, men vi vill utnyttja vår snabbhet framförallt på kanterna. Och det har man gjort på sin högersida. Man får bra utdelning på det också rent spelmässigt. Tony, du pratade om AIK och forwards samarbete före matchen. Vad säger du nu? Ja, vi pratade om Borge som länk. Och det är han. Men det han behöver för att AIK ska få bra anfallsspel, det är djupledslöpningar bakom. Titta på de här två sekvenserna så förstår ni vad jag menar när det gäller problem av djupledslöpningar. Här är Borge som länk och ska skarva. Den måste forwards Kamara i det här fallet gå i djupet bakom och sträcka laget. Den här är ännu tydligare. Jättetydlig. I det här läget måste forward gå i djupled och dra isär AIK och öppna upp för Borges. Och det, men det här, heter man Crespo så måste man våga ut i det där läget. Det är 100% enig. Det här är sånt som finns i ryggmärgen. Crespo är van att vara den här mötande spelaren. Borges vet att jag ska vara den mötande spelaren. Så det här måste man jobba med mycket, mycket, mycket. Och det är därför det liksom tar om. Ja, finns tiden just nu liksom att vi kanske tar oss några omgångar till in i Allsvenskan innan det här börjar sitta per automatik, för det är därifrån det måste komma. Eller tar man in en djupleds forward på bänken, för det finns ju det, folk det på måste bänken man som göra kan hota idag djupled. Alltså. Definitivt. Engblom, Viktor Lundberg. Annars, AIK. Ofta, de
kan på en attack skapa en ny attack. Vi pratar om deras försvarsspel som är ramstarkt längst bak. Men de är duktiga på att ligga i bra offensiva positioner. Titta Lorentzon i den här situationen. Kliver fram när det är på väg att bli en Djurgårdsomställning och AIK får en ny attack. Titta på Lorentzon igen. Kliver fram i den här situationen, bryter. Med andra ord, man tänker offensivt när man står i sin försvarsposition. Och ytterligare ett exempel, Nisse Johansson, perfekt placerad. Alltså, han börjar inte spela försvarsspel bara för att en nick kommer ut och springer hemåt, utan kliver fram istället och så får man en attack på en attack. Bygga in försvarsspelet i anfallsspelet så man kan återöva och så direkt slå till igen. Det har AIK gjort bra. Ni som var med och lyssnade på förhand idag, du pratade fasta situationer, hur viktigt det är i derbysammanhang, hur landar ni in den? Det är egentligen en av Djurgårdens bästa chanser, det är det här långa inkastet. Jag tänkte att du ska titta på vad det är Djurgården gör specifikt i detalj vid det här långa inkastet. Det är sällan man vinner skarven och gör mål på den situationen som är bakom. Men titta på andra vågspelet. Fyra Djurgårdsspelare som täcker upp ytan utanför straffområdet och 8 av 10 bollar dimper ner just i den ytan. Och där vinner AIK andra bollen och så kan Sjölund komma på distansskott. Så att det handlar inte bara om att försvara första bollen utan också andra bollen. Det är nyckeln. Skulle fatta situationen. Titta på Helsingborg när de har hörner, offensiva hörner. 3 stycken alltid i andra vågen. De vet att de kan inte vinna duellen där inne, men de vet att de kan göra mål där utifrån. Så ett anfallsvapen det också. Helsingborg var väl över morgon, va? Ja, det är lite kvalitet. ett litet bara minitillägg. Ja. Kebba Ceesay lever lite farligt där ute. En varning fick han tidigt. Har varit att sparka lite gärna på Mutumba därefter. Har varit att dragit lite i tröjan. Varningens finger för att Mutumba får ett kort till på Kebba Ceesay där. Får jag slänga in ett extra kort bara? Tycker att Stefan Johannesson har varit lugnet själv i den här första halvleken. Kanske bäste man på plan faktiskt. Han signalerar att han vet vad det handlar om att ha lugn och kontroll. Jaha Jonas! Sjölund bara passerar, vad händer där nere? Ja, det är inte alla som vill prata tydligen. Egentligen så satte det bara fingret på en sak som märks när man sitter här nere. Att det har varit mycket snack mellan spelen, lite grinigt. Det har inte funnits egentligen så mycket spel att tala om, så då har de haft gott om tid att gå och gnälla på varandra istället. Och där Martin Mutumba och Kebba Ceesay, där bråkades det ganska så rejält. Martin Mutumba sprang efter Ceesay och skrek och skrek och skrek. Och det var ju situationen efter som Ceesay började dra i tröjan. Så att det har varit lite på gång och det kan nog fortsätta sådär. Så lite irriterat som det ska vara på ett derby brukar det heta. Jag påstod att Stefan Johannesson sköt sin uppgift bra här. Vad har du för känsla av domaragerandet som står där nere vid fjärde domaren Jonas Eriksson förresten som är Sveriges bästa? Ja, det är ett samarbete naturligtvis. Han finns med där också och ger små tips hela tiden. Han säger nej, fortsätt och sådär. Man märker att det finns en kommunikation där jag tycker de har klarat det föredömligt bra så här långt. Det kändes som att varningen på Kebba Ceesay tog ju inte Stefan Johannesson per automatik direkt, utan han lät ju till och med spelet gå och gav AIK fördel i den där situationen. Undrar om inte han fick lite hjälp av Jonas Eriksson där? Jo, det fick han. Okay. Kort och koncist. Det är bra Jonas. Du är inte bara bra på att fråga, du är bra på att svara också. Ja, det är mycket snabbare i alla fall. Jonas, din uppgift nu till efteråt, det blir att få tag på någon att snacka med. Ja, nu ska jag ta själv efter matchen i alla fall. Men jag kommer med en tränare snart. Ja. Tack så länge, det är alltså lite knepigt där nere. Det är rätt hög anspänning på samtliga aktörer. När vi kommer tillbaka så kliver vi iväg med den andra halvleken och laddar för den. Genom att konstatera att det är 0-0 efter första. Inte så många målchanser. Det var en hel del analyser från Tony och från Jens och framförallt mycket folk på Råsunda. Och det gläder oss mycket. Andra halvlek på väg på Råsunda. AIK Djurgården 0-0. Ja, vi ser en Borsa, coachar Viktor Lundberg. Kan det vara så att de har sett det vi har sett? Avsaknad av djupledsspel. Kanske luktar byte direkt i halvtid här. Det vore ingen dum idé, för det skulle ge ett helt annat liv i AIKs anfallsspel och ett större hot dessutom skulle tvinga Djurgårdsbacklinjen bra mycket längre bakåt. Det var det trögt, nästan lite segt att skapa målchanser i den här matchen. Vad väntar oss nu då i andra halvlek? En viss trötthet kommer ju in, men samtidigt en jätterädsla någonstans att förlora matchen, för det är ju båda lagen ganska rädda för. Vad väntar oss? Ja, jag tror att Djurgården har liksom hittat sin modell. Det blir lite intressant att se hur AIK väljer att försöka försvara i de här inläggssituationerna. Är det en mittback man vill ha ut, eller är det kanske en av de centrala mittfältarna man vill ska hjälpa till i de där situationerna? För AIK handlar det om att försvara bra när inläggsspelet kommer.
Jag är lite spänd på att se det du är inne på, det här mentala modet. Vilka spelare kliver fram och inte är rädd för att förlora utan ställer riktigt sugen på att vinna. Det syns ganska tydligt i kroppsspråket derby. Första kvarten tror jag kommer vara ganska tajt igen, men de sista 30 brukar ha en tendens att öppna sitt derby och då kliver de här individualisterna fram. Frågan är vem som gör det. För just derbysammanhang, den här skillnaden mellan att våga vinna och rädslan att förlora, det pratar man ofta om i idrottssammanhang, men det är nästan ännu tydligare i Stockholmsderbyna, där ju en förlust är något alldeles fruktansvärt. En vinst är kul och bra, men en förlust får det absolut inte bli. Det är lite supporterkänsla eller fel. Nej, men så är det. Dessutom ska man komma ihåg att man spelar lite själv där ute, för man hör inte varandra. Det är svårt att höra tränaren, det är svårt att höra varandra, så det är jag i den här lilla bubblan i den här ljudmassan, och då gäller det att klara av att lyfta sig själv med de inre samtalen. Nej, jag tycker det är, jag tror egentligen urladdningen, som den var mer fysisk än vad den var egentligen spelmässig, tror jag har alla möjligheter att egentligen avlösas av en bättre spelmässig andra halvlek. AIK är på väg in, Djurgården är snart där. Vi är glada över att Tommy och Pelle är redo för den andra halvleken om en kort stund. Vad tror ni väntar? Ja, det är intressant resonemang just det här med att man inte får förlora, tänker jag på, som vi är inne på det, Lasse. Fyra av de 10 senaste derbymatcherna med de här båda lagen har slutat oavgjort. Så det känns som det ligger lite på lut, men det offensiva spelet kan man ändå tänka sig att det kommer lossna nu lite bättre. Ja, vi satt ju lite kortis här och pratade. Jag skulle vilja, modet där vill jag haka på lite grann, och framförallt AIK, att de vågar gå fram lite mer än vad de har gjort. Vi får besked, det kan Jonas fylla på med sen kanske, men att Petter Gustafsson är på väg in i Djurgården också. Och då blir det någon slags förändring där. Jag vet inte riktigt hur de formerar om laget. Petter Gustafsson som kan användas både som back och mittfältare. Alltså på väg in. Och här har vi det. Och då kan vi också skicka ordet till dig, Jonas. Just så, för nu är Andreas Alm här bredvid. Andreas, nöjda med den första halvleken eller inte? Nej, vi skulle behöva ha mål för att vara nöjda. Så är det ju. Vi har ett grepp om hennes bitvis, tycker jag, men vi behöver vara bättre för att vinna matchen, tror jag. Djurgården tappar boll ganska så mycket och det finns lägen för omställning, men ni tar dem inte riktigt. Är det medveten? Att vi passar fel medvetet ibland? Nej, verkligen inte så. Det var några sådana felpass, men Rune Victor här nu, Lundberg som istället för Crespo, jag tror att vi kan få ännu mer fart i benen framåt. Jag tänkte på att ni inte riktigt utnyttjade lägena när det blev felpassningar från Djurgården. Att vi inte vill ställa om snabbt och skapa övertal och eventuellt göra mål på dem. Det kändes så. Ja, okej. Okay. Det var inte vår intention. Tack för det, Andreas Alm där. Nej, det var uppenbart att det inte var intentionen, men så var det i alla fall. Vi får se om det blir bättring här. En del byten håller reda på. Precis. Vi såg Viktor Lundberg in istället för Crespo alltså, och dessutom Petter Gustafsson in i Djurgården istället för Kebba Ceesay. Och då är möjligt att man dels hade Kebba lite jobbigt med passningsspelet som var inne på, men så har jag också den här varningsproblematiken som vi varit inne på. Jag tror det var en kombination av de två sakerna som leder fram till att han tas bort ifrån den här matchen. Petter Gustafsson går in på just Kebbas position där borta på högerbacken. Han är ju lite grann hjälpgumma, Petter Gustafsson, i Djurgården och kan spela lite överallt. Viktor Lundberg upp på topp tillsammans med Borges. Ja, Petter Gustafsson var ju upp och värmde upp flera gånger under den första halvleken, och sen blev han kallad till bänken och man trodde, nu såg det ut som att det var dags att bli ett byte. Men så upp igen och sen kallade de på honom igen. Så att jag kan tänka mig att det har varit en hel del snack nere på Djurgårdens bänk om olika situationer där. Lite turbulent på Djurgårdens högerposition, högerbacksposition. Frispark AIK. Daniel Gustafsson, det kan bli ett bra läge här för Gustafsson. Via Andreas Dahlén till AIK-inkastet. Daniel Gustafsson. Lorentzson till nyinkomne Viktor Lundberg. Hörna, AIK.
AIKs tredje hörna i matchen. Målvakten var ju bra slagen hörna. Gustafsson. Lorentzons lyftning mot Nils-Erik Johansson. AIK tar ett visst kommando de inledande minuterna i andra halvlek. Sebastian Rajalaxo, Lorentzon. Viktor Lundberg gör det här bra. Nykomling Viktor Lundberg som har bra skott. Och det där är ju ett bra skott också. Lundberg, 7 allsvenska mål har han gjort. Ofta har det varit bra skott. Ja, bra pressat skott, lågt. Och rätt bra precision också, men inte tillräckligt bra. Han gjorde ju mål redan i sin allra första allsvenska match med Brommapojkarna med ett kanonskott. Mm, det kommer jag ihåg. Det var jag faktiskt. Jag var uppe i Grimsta, va? Mm. För 3 år sedan. Fin löpning där. Jag tror det var Danielsson som också löpte öppna upp ytan åt honom i det här läget. AIK jobbar och jobbar för att få ordning på den där positionen bredvid Borges. Ska Lundberg ta chansen? Viktor Lundberg har använts, Pontus Engblom har använts, Crespo har använts. Här är Petter Gustafsson, Djurgårdens nyinkomne back. Det ska bli frispark AIK där nere. Petter Gustafsson som kom från Skellefteå till Djurgården för 3 år sedan. Där var han faktiskt anfallare. Målspruta nästan till Division 1. Omskolades till en mer defensiv pjäs då i Djurgården. AIK har svårt att träffa mål kan vi konstatera på den här statistiken. Sett över hela säsongen. Ja, hela och hela, det är den 8:e omgången som ska rundas av här. Lasse Lagerbäck. Detta svensk förbundskapten. Nu är isländsk bas. Borges från Chipsa, Helge Danielsson till Motumba mot Petter Gustafsson som är den som får ta hand om Motumba numera. Daniel Gustafsson stod och avvaktade för länge, där är Lax och kommer emellan. Daniel Gustafsson jobbar tillbaka. En plats för Djurgården. Gustafsson igen då. Dansken. Till Kasper Hemmeläinen, finländaren. Till Petter Gustafsson. Hemmeläinen. Försöker ta sig runt Nils-Erik Johansson. Petter Gustafsson. Så hur? Se om man kan komma till skott här, Djurgårdsspelarna. I form av Nyman. Peter Nyman, Mikkelsen. Mer chansen. Ja, det är starkt att komma till ett avslut överhuvudtaget där, för först är det, ser det ut att öppna upp sig ganska bra, men kolla vad aggressivt spel de har i AIK där i defensiven, men ändå lyckas han klura sig ur det där via den här situationen och hinner faktiskt titta upp där också, ser Vares Damatopoulos. Så.
Johansson. Gjorde det här vänt spel, men det blev istället Johansson som ska återta bollen och läge för Lundberg att skjuta igen! Mm, bra träffbild. Ja. Följer med bollen, stannar inte upp på något sätt utan liksom springer bara med bollen när den kommer från sidan och går på bra rörelse som leder fram till en bra träff på bollen. Fortfarande enda obesegrade laget i Allsvenskan 2012. Ska Djurgården ändra på det? Peter Nyman kommer till skott där och det är bra försök igen. Ja, han är klurig. Det ser lite omständigt ut när han ska ta sig fram. Det är liksom inte raka spåret utan det är kringlig krokar hela vägen. Men den där lilla vickningen där gör han bra och kommer på skottet, men som vi ser på reprisen, det är rätt långt utanför ändå. Men han finns där, han tar initiativen. Lundberg. Ajax så trampar efter. Lorentzon, iskall. Ah, snyggt gjort. Men Rajalak så jobbar sig tillbaka. Åhman Persson. Och kampsituationerna är många. Rajalak så. Mot Helge Danielsson. Han är väldigt ensam där ute. Rajalak så behöver understöd. Chipsa står för det. Det blir frispark för Djurgården utav det där. Rajalak så intresserad av att slå den snabbt, men då ska den läggas på ett annat ställe där också bollen, indikerar Stefan Johannesson. Efter den där situationen blir det frispark. En liten träff på fötterna som gör att han tappar balansen. Johannesson, som fick plus i studion tidigare, är en av dem som ska döma EM i sommar, svenska domarteamet för övrigt. Som extra assisterande domare som leder. Vad tar det här vägen då? Peter Nyman. Och är bombsäkra i mittförsvaret mot Tomba, mot Lundberg. Kasper Emmelinen väljer en svår lösning. Och så Sjölund som jobbar bra tänkte jag säga, men det är ju frispark för Robert Åhman Persson. Aggressiviteten är bra. Och jag undrar vad han blåser för där. Det är möjligtvis armen att han använder den lite grann. Men han visar någonting med axeln där gjorde domaren. Jag vet inte vad det är. Borges Daniel Gustafsson. Och det är en för djup lyftning. James Keane. Kan han komma till avslut också? Britten här, James Keane. Ja, Lorentzon är där och utmanar honom, men det kommer fortfarande läge för Nyman. Och så kommer tredje våg, ska vi kalla det, lyftning av Gustafsson. Och den blev ju misslyckad. Borde han inte ha skjutit där? Ja, och jag tycker nog att han borde ha visat självförtroende nog att gå på avslut i den situationen. Keane dessutom ligger ju offside. Han kommer från löpande i den ytan där han lägger in i. Bra gjort av Keane annars i första läget där han, jag är ganska säker på att han ska försöka gå på ett skott, men får aldrig riktigt ytan och chippa bollen in i straffområdet istället, men Djurgården spelar inte tillräckligt heta. Rajalak som var med och bland Djurgårdskrigarna som jobbade fram situationen. Helge Danielsson
lyckosam just nu till Petter Gustafsson. I mitten finns Hemmelainen, Gustafsson. Och skottet för Gustafsson i mål! Djurgården 1-0! I den 58:e matchminuten. Petter Gustafsson gör målet. Och för första gången den här allsvenska säsongen så hamnar AIK i underläge. Och Kenny Stamatopoulos lyckas inte fixa det där skottet vid sin högra stolpe. Petter Gustafsson. Ett succébyte igen för Magnus Persson. Förra matchen så tog han in spelare som avgjorde, den här gången är det Petter Gustafsson som gör mål. Ja, du pratade om honom som anfallare, gjorde du inte det? Jo. Stängt in mål tidigare uppe i Norrland någonstans. Det här gör han riktigt bra. Tar emot lugnt och stilla. Så tittar han upp och skruvar in den i bortre hörnet. Skickligt avslut. Stressar inte upp sig. Det är lätt hänt att man bara skickar iväg. Den blir lite för ivrig i de där situationerna. Men här var det känsla i avslutet. Och det var några Djurgårdssituationer dessförinnan som liksom ledde fram till det här, kändes det som. AIK började andra halvleken bäst. De satte press och det såg ut som att här kan det nog bli någonting. Med Lundberg med två skott efter varandra. Sen har Djurgården igen kommit tillbaka och ser lite rörligare ut. Har lite bättre fart. Och framförallt den där högerkanten som vi pratade om innan matchen och som våran studio pratade om i pausen och som kanske då kommer växa sig fram till att bli det avgörande. Petter Gustafsson i den 58:e matchminuten, 1-0 Djurgården, AIK direkt efter det då mot Tomba. Det var som att det blev ett offensivt adrenalintillskott på AIK här direkt efter avspark. Petter Gustafsson som därmed gör sitt fjärde allsvenska mål. Sen han kom till Djurgården för 3 år sedan då. 13 fullträffar i Division 1, det var det jag höll på att surra om förut. Men det var Division 1 det, men här gör han ju ett snyggt mål. Kristi Josef inbytt. Gjorde mål ungefär vid samma tid mot Örebro senast för Djurgården apropå succéinhoppare. Och nu blir det ju ett annat liv i matchen såklart. Där har varit ganska låsta positioner emellanåt. Gustafsson, Daniel. Rajal Axo ligger på. Helge Danielsson, Sjölund. Titta på de här kamperna. Lundberg. Motumba. Mot Petter Gustafsson där nere, målskytten. Passningen in mot Lundberg. Man börjar kolla lite efter nycklar och som i förhandssnacket då också, att Djurgården vill ha bort Motumba ifrån den position som ofta är den kreativa spelaren i AIK som brukar ligga bakom väldigt mycket inspel, passningar. Han har inte alls kommit till sin rätt i den här matchen 100%, och här i andra halvleken har han haft en hel del felpassningar och kommit ganska långt bak i planen också och får inte vända upp och utmana och göra sina överstegsfinter och på det sättet. Och han behöver nog flytta fram lite mer. De behöver få upp honom, få bollarna lite mer rättvända. Men det är alltid lättare sagt än gjort naturligtvis. Mm. Han får stå mycket av kreativiteten som sagt. Martin Motumba. Ja, i ett lag som AIK som vi ofta pratar om att de inte har den här riktiga kreativiteten. Utan det handlar mer om kraft i deras spel. Och då har man då en som man ska förlita sig väldigt mycket på. Och det försvinner även den ur spelet, så blir det naturligtvis problematiskt. Oj, Rajal Axo får ont. Duell med hårde islänningen Danielsson. Men det blir spännande att se AIK här också. Att, ett AIK då som spelar med säkerheten först, vill inte riskera någonting bakåt, vill hålla tätt så mycket som bara möjligt. Och att man här nu när man hamnar i underläge kanske vågar riskera lite mer. Man kanske vågar gå fram lite mer och blotta sig något mer. Snygga finter av Daniel Sjölund som hittar in i mitten. Där finns Keen. Och så kommer Andreas Dahlén här ute. Rajal Axo, Chipsa. Djurgården fortsatt anfallsinriktade. Chipsa, Andreas Dahlén. Och så fanns det ingen i andra vågen där. Här är Borges helt isolerad, men det blir ändå ett inkast för AIK. Men man får fortsätta där med just att blotta sig mer. Och då menar inte jag med att man ska liksom verkligen gå in för att blotta sig, men att man ändå vågar ta sig lite mer i offensiva positioner för att verkligen komma fram och skapa mer.
Det är Helge Danielsson som är med och iscensätter den där attacken. När han stjäl bollen på mitten. Mm, och den typen av bollvinster är viktiga. Det är mer effektiva ytor. Och som vi har varit inne på från första halvlek, att där tappar Djurgården bollarna rätt ofta. Så det är där jag tycker alltså att AIK borde kunna våga gå upp och försöka vinna bollarna längre upp i planen. Tvinga Djurgården att spela i så fall längre bollar. Och då tror inte jag de får samma fart i spelet om man får dem till att göra det. Nils-Erik Johanssons boll upp mot Borges som vinner matchen mot Pedersen. Vajo är ute. Mm, gäller att någon går bara och ligger tillräckligt högt upp. Mm. Då var det i och för sig Daniel Gustafsson som gick, men han hade som utgångspunkten ganska långt ner och då hinner man inte upp för att hugga ordentligt. Om Djurgården skulle ta 3 poäng i den här matchen är de bara 2 pinnar bakom AIK. Så tajt är det i Allsvenskan med ett lag som ansetts nästan succéartat mot ett som har varit haft lite fiaskostämpel emellanåt. Gulkört på Sjölund. Då är han avstängd, va? Ska titta här. Visst är det så. Daniel Sjölund avstängd mot Åtvidaberg. Ta tag i armen på Otumbas axel och det är helt korrekt. Och det är ett avbräck för Djurgården som gärna vill ha den där trion. Den är oerhört given i mitten. Chipsa, Hemmeleinen, Sjölund på lördag hemma mot Åtvidaberg. På Stockholms stadion. Jag har vinkat för offside i den situationen också i samband med frisparken där. Jag tyckte jag hörde en signal men jag såg inte domaren ha handen uppe. Så. Sjölund drar på sig lite för mycket varningar. 7 varningar i fjol också. Nu har redan... Och på en avstängning här nu också, så att lite ovårdade med något. Ja, den här varningen är en onödig varning, för jag kan förstå om det är ett riktigt kontringsläge där det är helt öppet bakåt, att man gör lite spelförståelse eller spelförstörelse ibland för att rädda upp en situation. Men här tycker jag nog att Djurgården hade rätt bra kontroll. Frispark för nyss nämnde Sjölund, utdömd av domare Stefan Johannesson. Så ska stå bakom mållinjen hela EM som extra assisterande domare. Han får inte vara huvuddomare där, men han får vara med i alla fall i svenska teamet. Jonas Eriksson som är fjärde domare idag, han är huvuddomare i det teamet. Toivio kan gå på skott där, han har ett bra skott. Jonas Toivio, titta! Det var ett optimistiskt försök. Ja, det är det, men jag tycker det ibland är inte fel. Om man vet att man har ett bra tillslag på bollen, så varför inte testa? Och en hel del spelare som springer framför målet också, men nu blir inte riktningen på målen, så hade det kunnat bli lite lurigare för Stamatopoulos. Försöker röra sig in i straffområdet. Gustafsson. Borges. Mot Sjölund och Helge Danielsson. Och Nils-Erik Johansson. Kommer de åt för ett avslut också. Nils-Erik Johansson! Och inspark Djurgården.
Ja, ingen bra träff, men det är faktiskt ett relativt bra läge där. 27 112 är dagens publiksiffra och det är den näst bästa publiksiffran sett över de senaste 4 åren i derbysammanhang. Så det är en riktigt fin siffra förstås. Och den bästa såklart i Allsvenskan den här säsongen. Lite förvirring här. Jag vet inte, bollen låg där den skulle möjligtvis. Där ska det ligga och Johannesson får nästan ta till brösttonen mot Tommy Vaiho för att... Jag tror inte han riktigt förstod. Det är ju den assisterande som tycker att... Nej, men nu åker jag på en varning. Ja, men det är den assisterande som säger till han att flytta, så det där är felaktigt. Ja, om man nu inte ser att han lägger den fel medvetet i första läget. Ja, det skulle vara så. Vaiho lägger lite framför linjen, assisterande säger backa bollen, då gör han det och så får han en varning, Tommy Vaiho. Så var det. Daniel Gustafsson. Helge Danielsson, dålig bollteknik där. James Keane. Apropå Helge Danielssons misslyckade mottagen där, känns det som att man skulle behöva hitta på någonting på mitten i AIK. De har ju en sån som Robbie Quaison, ung kreativ spelare på bänken AIK för att kunna skapa mer framåt. Vad tänker du där, Pelle? Ja, alltså det har ju inte varit ett jättebra, ska vi säga. Jag antar att du är ute efter lite mer kreativitet egentligen då. Och ser man utifrån den aspekten så kan jag hålla med om att passningsspelet har inte, just i djupledsspelet från de två in i mittfältarna har inte varit av någon högre kvalitet i den här matchen, utan det är genomskärare och öppnande passningar, crossbollar och hela den här biten, utan det har varit väldigt mycket kämpa och rätt ensidigt faktiskt. Så, den där lyftningen, offside på Lundberg. Så ser man det så kanske man för att röra om lite grann, att kunna få någon typ av förändring, så kunna göra ett byte, och någonstans känns det som att det kanske är läge rent generellt. Här har vi förvirringen kring insparken. Här lägger han alltså bollen framför linjen och det observerar linjemannen eller assisterande domaren som säger att den ska ligga bakom, och så får han gult kort då. För fördröjande av spelet. Raja Laxo. Kasper Hemmelainen till Raja Laxo. I mitten finns Keane. Hemmelainen. Chipsa. Sjölund. Pedersen. Toivio. Och så byter ut målskytten Petter Gustafsson. Nils-Erik Johansson försöker kriga till sig bollen. Hemmelainen ligger på Backman där nere. Backman som sällan gör några fel. Det här blir ett Djurgårdsinkast. Niklas Backman kanske kommer lite skymundan av Milosevic. De har fått mycket strålkastarljus på sig, men en riktigt, riktigt bra mittback. Sittar fram till Gustafsson. Daniel Gustafsson har med sig både Lundberg och Borges. Åh, den där tacklingen är tuff, va? Ja, det är gult kort. Ja. En rejäl chansning han tar. Åhman Persson också avstängd nästa match. Hans tredje varning. Ja, den där bestämmer han sig tidigt för att han ska gå in och försöka vinna, och kommer liksom fel i den första rörelsen och Chipsak liksom tar sig undan och fullföljer den Åhman Persson. Åhman Persson som också är ganska varningsbenägen. Han missar den svåraste tänkbara bortamatchen man kan ha i Allsvenskan i dessa dagar. På söndag, Elfsborg borta. Då hade han nog behövt se AIK. Sjölund.
försöker man pressa på Vaggio här, sätta press på honom. Och det är ju helt, helt rätt gjort såklart utav Borges. Tommy Vaggio har ju inte spelat med fötterna som sin styrka. Nej, återigen, jag tycker man rent ner generellt ifrån AIKs sida borde gå upp och sätta press. Raja Laxo. Försöker pricka Gustafsson. Ja, Nick Skarv från Roman Persson. James Keen. Nu blir det en kamp här, Keen, och så kommer Stamatopoulos ut också, lite halvrörigt, men lyckas få undan med ganska snäv marginal. Det ska bli byte i AIK, se om det kommer nu eller om det kommer kanske i nästa spelavbrott. Atakora på väg in, Dalavela Atakora istället för Martin Mutumba ser vi på skylten här nere. Atakora som också är ytterspelare då, ett rakt byte mot Mutumba. Martin Mutumba som inte har riktigt kommit loss i den här matchen totalt sett. Nej, jag var inne på det tidigare att Djurgården har lyckats plocka bort hans bästa sidor i den här matchen och då faller även vänsterkantspelet för AIK. Tågos Alavela Atakora som värvades ifrån norska ligan under fjolårssäsongen kommer in. På just den vänsterflankspositionen. Han spelade många matcher från start i början av säsongen, Atakora. De får inledande matcherna på högersidan. Här kommer han, Alavela Atakora. Erik Johansson, kan den där nå fram till Daniel Gustafsson? Det gör den, Daniel Gustafsson då. Vänder om och det var det kanske inte så lyckat. Frispark för Djurgården. I den närkampen med James Keen. Kvar. Utav det första Stockholmsderbyt den här säsongen. Vi upprepar att AIK har inte vunnit på 2,5 år mot Djurgården i derbysammanhang. Nils-Erik Johansson, Lalavela Takora. Utmanar. Johansson. Lyftningen, vad tar det vägen? Dahlén undan. Raja Laxo. Det där läser Per Karlsson bra. Nils-Erik Johansson, AIK ökar trycket. Johansson söker Atakora. I mitten finns både Borges och Lundberg förstås. De Atakora kan hitta in. Sjölund istället. Och så är det frispark för Djurgården. I den situationen är Åman Persson inte alls nöjd med det beslutet. Annorlunda situation för AIK, vi upprepar det. De har aldrig varit i underläge i Allsvenskan. Och det var oerhört länge sedan de förlorade. Har ju om vi räknar fjolåret också 11 raka matcher utan förlust. Intressant att se hur AIK-spelarna hanterar slutkvarten. Peter Nyman mot Borges. Bra jobbar Borges som så ofta.
Roman Persson mot Viktor Lundberg. Lundberg mot Toivio. Så det är ett nytt byte på gång också. Ja, nu kommer han in. Han som jag pratade om för en stund sedan, Robin Quaison, den unge mittfältaren. Ska återkomma till det om en stund. När vi får ordning på det där bytet. Börjar göra sig ordning. Robin Quaison alltså, som är född 93, 19 år i år och har spelat en match från start i Allsvenskan. Den där kan Keane jaga mot Lorentzon som gör det riktigt bra. Frispark för AIK. Och samtidigt så iscensätts bytet också. Då ska man ta ut Daniel Gustafsson, ytterspelaren, och in Robin Quaison som egentligen gärna huserar på centralt mittfält. Vi får se om det blir ett rakt byte, men det lär det väl bli. Han har gått som så många AIK-spelare via det tidigare samarbetet med Väsby Division 1. En AIK-produkt. Lyftningen i offside. Offside. Och här har vi nästa byte som är på gång. Det är Christer Josef, djurgårdaren, som kom in och avgjorde match mot Örebro senast. Och som vi pratade om i inledningen, att han inte har skrivit på nytt kontrakt för Djurgården. Har spekulerat sig om det är därför att han inte får riktigt förtroende, men det har Magnus Persson avfärdat, tränaren. Han fick helt enkelt inte plats i den här startelvan av kvalitetsskäl var bedömningen, men nu kommer han in alldeles strax. Kasper Hemmelainen mot James Keane. Det är inkast för Djurgården. Då kallar Djurgårdstränarna till sig James Keane blixtsnabbt. Ni tittar här, det är Carlos Banda, assisterande tränare i Djurgården. De tar lite mini-timeout här i Djurgården samtidigt som byte ska göra. Raja Laxo tar det väldigt lugnt när han ska gå och byta. Och Helge Danielsson knuffar honom i ryggen. Nya instruktioner, det är det här som gäller nu, säger Carlos Banda till Keane. Och nu är det ganska rörigt. För nu säger AIK-spelarna åt Raja Laxo att nu får du banne med byta. För det tar lång tid det här innan Josef ska komma in. Och Djurgården passade på att ta en liten mygel-timeout, ska ja, det kalla det? Ja, det tycker jag nog att vi kan kalla det för det där tror jag faktiskt var en rejäl tanke bakom det där. Så här gör vi, tänkte djurgårdarna. För det var nya instruktioner, men vad är det som kan komma fram där, Pelle, till exempel? Du som har varit med om detta, vi kan återkomma till det. Borges, ja, det är en bra passning med Lundberg offside. Och AIK-publiken är uppror över den offside. Avvinkningen på Lundberg. Ja, det handlar ju mycket om positionsspelen naturligtvis för den här situationen då vi... Ja, inte mycket men offside. Nej, men hur man ska agera då i positionerna här. Och Hemmelainen hamnar ju på kanten här, Josef centralt. Och vad Keen fick för order, det vågar jag inte svara på. Det kan utgå från samma. Keen här då, som skickligt tar ner bollen mot Björnstad. Han har lika tongivande idag som mot Örebro senast för Djurgården. Nej, tuffare motstånd också. En jumbolaget Örebro.
hamnar rakt hos Daniel Sjölund som gör en jättefin crossboll här till Hemmelainen. Chipsa söker Andreas Dahlén. Han är onside. Jag tycker inte AIK-publiken som sitter i linjen, men domaren bedömde det så. Och så är det Raja Laxo som gör ett stort jobb. Quaison, nyinkomne, mot Viktor Lundberg. Intensiteten ökar, vi närmar oss slut 10 minuterna. Här är det Helge Danielsson som väljer ut på Atacora. Atacora, mycket yta att gå på här. Men väljer att gå inåt ganska mycket jämfört med Mutumba. Quaison, den unge, talangen. Stänger löpvägen där, ett steg in, pang. Lorentzon mot Kim. Martin Lorentzon, högerbacken i AIK som kom från Assyriska för 2 år sedan. Toivio med lyftningen mot Kim. Det var en bra nedtagning av honom. Han skapar utrymme för sina lagkamrater, Sjölund. Lyftningen mot Hemmelainen, hinner han fram till den där? Ja, det gör han ju. Kasper Hemmelainen, bra crossboll igenom Sjölund. Josef, Kristi Josef. Sjölund, och så kan det bli läge för Lorentzon eller Quaison som försöker chippa in bollen till Borges. Ja, lite för lång. Men det är lite på chans hela tiden. Det finns inte det där flytet i AIKs anfallsspel. De har väldigt svårt i att hitta några riktiga nycklar. De kämpar och försöker här i slutet, men har varit några av de här djupledsbollarna som inte har varit så långt borta. Offside-situationen kanske som är den som är närmast. Och men jag tycker ändå det är liksom det är det är för fragmentariskt. Bra ord du kommer med 5 minuter kvar. Precis. Ja, som fragment AIKs anfallsspel, inte så där riktigt ihållande. Vi får se om det kommer någonting här. Robert Åman Persson mot Toivio. Och inkast AIK som nu pushar upp laget förstås. Robin Quaison, intressant pojklandslagsspelare. Hyllad av Andreas Alm inför säsongen. Det främsta tillskottet som något lag har fått inför Allsvenskan 2012. De brösttonerna tog Alm till när det gäller Quaison. Som alltså kommer via egna leden och Väsby. Han finns med nu för att iscensätta anstormningen om det nu blir någon sån. Ja, det gäller att vinna bollen först på mitten och ta tag i den och sen för att kunna flytta fram. Här får han bollen där på Sera Kvajsen och blev inte så, istället Chipsa som är uppsamlande för Djurgården. Nyman upp mot Keen. Han har fått trampa på målvakten nästan när han klarar sig. Nytt byte på gång som ni ser, Emil Bergström på väg in i Djurgården. Som ju är en aggressiv spelare. Robin Quaison, och den här ytan gillar han. Robin Quaison. Och då ska Bergström in. Och då försöker Djurgården på ytterligare en timeout med Kina faktiskt. När Nyman ska bytas ut. Skottet igen. Bergström. Kasper Emelien ser till vänster i bild, kommer fram till Magnus Persson och får instruktioner samtidigt som Nyman. Sakta lämna planen. Andreas Alm är lite irriterad på det där som det ser ut. Ja, det är lite provocerande, ja. Förstår jag. Jag hade nog känt exakt likadant om jag var ute på planen där. Mm. Bergström in. Han kan använda som lite vad som helst, Bergström. Mittfält, back. Se om de centrerar någonting eller om man koncentrerar sig på att vinna andra vågorna mer centralt möjligtvis.
stabilt ut från Vajo. Quaison till Lorentzson. Ja, Viktor Lundberg som klackar den vidare till Borges. Borges kan han komma in på ett avslut där. Viktor Lundberg! Fick en djurgårdare precis i bakhasen. Det kunde ju blivit straff det där. Ja, precis. Det är därför jag säger oj. Han haltar till lite grann efteråt också. Men det är som du säger, när han måttar för skottet så dyker det upp en djurgårdare bakom. Och vi får väl se här, misstänker jag. Där, puff! Det är svårt att se i den situationen. Ja, det går snabbt där, men det är lite lurigt. Som ni ser, två kvar. Får vi se hur mycket vi ska lägga till det sen då. Ner mot Omar Persson som blir självmål! Det är självmålet av Mark Pedersen och kompletterar i den 89:e matchminuten. Ett självmål utav den danske mittbacken som är bedrövad där borta. Mark Pedersen, och det var en farlig djupledsboll, men inte så farlig att djurgårdarna skulle behöva göra på det där sättet. Och AIK kvitterar! AIK kvitterar! Det är bara ett fåtal minuter kvar att spela. Oj, så surt. Lång boll. Duellen. Och det där är egentligen bara att skicka iväg den bollen. Men felträffar händer ibland. Den där typen av felträffar händer inte allt för ofta. Och jättejobbigt naturligtvis. Nisika Johansson som stark i den nickduellen vinner. Ja, det där kan inte vara roligt i en derbymatch. I sin allra första derbymatch också. Den danske mittbacken Mark Pedersen. Att stänka dit bollen i eget mål. Nej. I den duellen med Robert Oman Persson. Nej, riktigt jobbigt för honom naturligtvis. Men bra spel av AIK. Att ta fram bollen så för att skapa situationen nu mot slutet i alla fall. Och då lyckas man få in den här kvitteringsmålen. Frågan är om man nu dessutom kan vinna matchen AIK. Och i så fall ta första derbysegen på nästan 1000 dagar. Ja, Magnus Persson var snabbt, stod i sen hur mycket spelarna ser och vi har någon koll på det, men han stod och visade just på det, skallen, alltså det mentala. Tänk nu, gå inte bort er, utan upp med humöret på en gång, för annars kan det snabbt smälla till med ett mål till här om man tappar fokus ifrån Djurgårdens sida i ett läge där Djurgården, tror jag, kände sig att de hade allting under kontroll, utan ingen oro överhuvudtaget, och så pang så kommer det här och nu är det nerver. AIK då forcerar kanske för 2-1 mål till och med. Quaison. Helge Danielsson. 90 på klockan nu och vi lägger till 3 minuter. 3 kvar alltså. AIK jättesugna förstås att vända på hela tillställningen och ett jobbigt mentalt läge för Djurgården under de här tilläggsminuterna. AIK just nu fortfarande obesegrat i Allsvenskan som enda lag. Det går nästan inte att slå AIK, även om de inte vinner så ofta så är de oerhört svårbesegrade. Helge Danielsson. Och Djurgården attackar nog för att han tappade ut den där bollen, Helge Danielsson, så att de fick lite lugn här. Se om de kan få ordning på inkastet, Dahlén. Josef. Skickligt. Emil Bergström jobbar intensivt där borta, nummer 13 i Djurgården som rusar efter AIK-spelarna här. Attackåra. 2 kvar, eller 1:45 för att vara exakt. Den där lyftningen hamnar på ett träffsäkert sätt hos Lorentzson. Lorentzons lyftning, och går med den då? Det blir rörigt i Sverige. Där kommer det, 2-1 på mållinjen. Quaison då, och nyräddning av Vajo. Vilka chanser för AIK. Det var öppet mål, och så räddas den på mållinjen. Och vem är det som räddar den på mållinjen? Ja, det var inte Vajo i alla fall. Sen gör Vajo en räddning i andra läget, och det är så oerhört nära att AIK avgör på tilläggstid, och det är inte slut än. Det är ju hörna. Det är 1:15 kvar. Vajo i stora bekymmer. Och hela Djurgården. Hörnan. Djurgården i brygga. 1 minut kvar. Undrar om det inte var Jonas Toivio som räddade på mållinjen. Vi ska återkomma till det när vi ser de bilderna igen. Vilka möjligheter för AIK. Ja, AIK-spelarna gestikulerar en hel del där också. Så om någonting hände eller om han stod innanför mållinjen möjligtvis. Att det är där de vill ha det till. Ja, det är det de är inne på säkert. Ja, det är där de är inne på. Helt klart. När jag ser den där reprisen. Och
Och här är det så i fotboll att det finns ingen målkamera. Man får inte ta hjälp av någon utrustning för att bedöma om den där bollen är inne. Viktor Lundberg, halvminuten kvar. Och där blev det rörigt för Stamatopoulos också när Djurgårdaren Keane var framme. Lundberg, Åman Persson, frispark för Djurgården. Sista sekunderna nu för AIK. Och en sista attack. Och där är det slut. Det blir 1-1. Syndabock Djurgården, Mark Pedersen och räddare på mållinjen därefter Jona Toivio. Två Djurgårds mittbackar i strålkastarljuset under de sista minuterna. Här har vi det igen då, den sista chansen på tilläggstid. Ja, ett jätteläge förstås. Så han är på väg, eller han har tappat balansen redan. Men Toivio lyckas eller kanske inte. Svårt att se den där situationen. Det ser misstänkt ut att bollen är på väg in i målet åtminstone. Det är så mycket kan jag säga. Men hela bollen ska vara över linjen. Ja, och det är jag inte helt säker på. Men att en del är över, det är jag ganska säker på. Mm. Och 1-1 alltså slutresultat. Och det var länge inte så hög spelskicklighet i matchen, men det blev precis det drama som det banner med nästan alltid blir i de här derbymatcherna. Ja, nej, för som du säger, spelmässigt, det är inget stort derby när det handlar om den tekniska kvaliteten, passningskvaliteten och individuella prestationer på det sättet. Det är mycket kamp, det är mycket kämpa, men så får vi den här dramatiken på slutet som blir enorm istället. Och när Djurgården, som jag sa tidigare, jag tror att de var ganska säkra på att vi har det här under kontroll, det här kommer vi klara. Och sen är de på väg att förlora faktiskt. Mm. 89:e matchminuten kom kvitteringen och sen var det ytterst nära ett segermål också. Intressant att höra vad som sägs där nere hos dig nu, Jonas. Och då börjar vi med AIKs Nils-Erik Johansson. Vad säger du efter 1-1? Är det grattis till poängen eller beklagar att det bara blev en? Det är klart att det kommer ganska sent 1-1. Då kanske lite annorlunda, men överlag så gör vi ingen bra match. Jag vet inte hur många chanser de har. Det är 1-0 där från ingenstans. Vi får inga chanser och hittar ingen bra spel överhuvudtaget. Så det är inte så konstigt att det blir ett riktigt skitmål som glider in. Men det där med att ni inte skapar några chanser, varför blir det inte så? Ja, det är... Hur långt? Nej, det är för... Det är skillnad, men blandning med oskicklighet och att Djurgården försvarar sig bra. Vad säger du annars om hur det var i derbyt att spela? Var det tufft eller var det lite lugnare derby än vanligt? Nej, jag tycker att det var nog tempo i den här matchen. Tack för det, Nils-Erik Johansson alltså. Vi ska se om vi har Kasper Hemmelin med oss också. Det har vi, bara vända på sig. Kasper, ja, det är förlorad poäng för er, antar jag. Ja, såklart. Jag tycker att vi har matchen, men sen händer det sånt här att det är synd. Det är synd att det kommer så sent, men sen får ju AIK lite press efter det, men vi hade 3 poäng där. Vad säger du annars om matchen som helhet? Tycker du att den är eran eller jämn? Ja, det är ganska jämnt. Det är mycket dueller och spelmässigt är det inte kanske det bästa, men jag tycker att vi hade några bra chanser som vi borde kanske ha gjort med oss och kanske vi borde ha vunnit det här, men sånt händer. När ni har 1-0 ledningen och klockan börjar ticka ner, blir det en nervositet då? Ja, då blir det lite att man sätter lite längre bollar och man riskerar ingenting, så då blir det inte så mycket spel och sånt, men det här var ju misstag som vi gör och sånt händer i fotboll, men det är synd, vi verkligen ville ha 3 poäng av det här. Tack Kasper. Fler kommentarer här nerifrån kommer alldeles strax. Jag vet att vi ska ha 2 tränare bland annat. Visst är det så. De ska prata med våra kommentatorer också, Tommy Åström och Pelle Blom. Tack Jonas, så länge. Mycket att prata om efter detta. 1-1 alltså, ännu ett oavgjort Stockholmsderby. AIK kan inte slå Djurgården de senaste 3 åren, 3,5 nu, är bevis för det. Och sen vill vi såklart veta vad Tony och Jens har analyserat fram. Och den avgörande frågan. Var bollen inne? Vi kommer tillbaka till det också. Fotbollen vägrar målkameror. Vi vet inte om de är inne eller inte. Vi ska reda ut så gott det går. Och så ska vi träffa de här två som var nära och smälla till varandra förra året. Vad säger de i vår intervjuposition? Persson mot Almon. Jag ser ingenting. Eller 40 sekunder. Sen säger du ingenting om din egen. Nej, varför ska jag göra det? Jag vet inte. Jag säger det själv.
Hörrni, fansens favorit i Allsvenskan ska koras. Och du kan vara med och avgöra vem det ska bli. Gå in på vår Facebook-sida och klicka gilla på din favorit. Tävlingen pågår fram till måndag. Välkomna tillbaka. Där var det derby här. Ja, det är mycket att hålla reda på. Vi sitter och pratar. Ja, det blir... och sen är det så här, 1-1 AIK-Djurgården ska jag säga. Sen i och med att den här mållinjesituationen kommer, det sista som sker i matchen nämligen, så har de här grabbarna tillsammans med Stefan Noreklev i vår sändarbuss förberett världens sammanfattningspaket och analyspaket. Och då säger jag så här, ta bort allt. Det är bara intressant att veta om ni är inne eller inte, för det är bara alla kommer prata om. Men ni ska snart få komma till tals i alla fall. Först innan ni går in på vi ska visa höjdpunkter först, men innan vi gör det. Kort om matchen, Tony. Generellt över 90 minuter fotboll. Tycker att Djurgården spelmässigt har större övertag. Vi pratade om det redan en halvtid, framförallt på sin högersida, fick bra effekter det. AIK försökte kämpa sig in i matchen och stånga sig blod och fick inte igång ett anfallsspel. Däremot imponerade deras forcering, både när det gäller karaktär men också sättet de forcerade på. Jag tycker de forcerar så som egentligen AIK anfaller när de anfaller som bäst. Det är inte finurligt, men det är med tyngd de gör det, och det är med liksom, ja, en sorts pondus i agerandet som gör att motståndare tycker det är jobbigt, och då jagar man liv i den här läktaren här bakom som gör att det bara ger en skjuts, och det gav en poäng nu också. Sen det var Stockholmsderby, så kan jag säga att jag känner mig lite taskig över att inte släppa loss analys, men vi tittar på höjdpunkterna allra först. Så här såg det ut när det blev 1-1 mellan AIK och Djurgården inför 27 112. Det kom aldrig upp runt 30. Det där försvarsagerandet var inget bra av Jonas Toivo. AIK får den där möjligheten Crespo, men Toivo är på något sätt den räddande Djurgårdsspelaren i den här matchen. Dubbel bemärkelse, han dök upp på mållinjen i slutet också när AIK var nära att ta 3 poäng efter en stor vändning på slutet. Andra halvlek, Viktor Lundberg prövar. Tommy Vaiho får se. Är det målvaktsflaskan där och handduken, ja, som får påhälsning. Djurgården kommer med det här försöket i den 58 minuten, och titta på inbyte Petter Gustafsson, det där är kyligt. Jättetrevligt mål från Petter Gustafssons sida. Inte den vanaste målskytten, men den där kallar han in fint. Stamatopoulos var på bollen, men det räckte ju till intet. 89 minuten. AIK har inte haft så värst många målchanser, och så är Pedersen så olycklig med en felträff. Ja, det är en situationen före dock. Nisse jättestark i den en mot en duellen och vinner den nickduellen som leder fram till målet. Tungt för Pedersen och Djurgården. Och för AIKs del också lite tungt på slutet efter Toivos galna räddning på mållinjen. Eller är bollen inne? Vi letar och letar fortfarande för att komma så nära som möjligt och kunna ge svaret. Quaison på returen där sen. Väldigt bra av Quaison att gå in i den där duellen i första hand och inte allt för förtroendefullt ingripande från Vaiho i den situationen. Vi ska strax innan vi går in på analyserna gå ner i studion och träffa Magnus Persson och Andreas Alm. De sista detaljerna föregås där nere för att få fart på den intervjun. Tänk att det någonstans kändes det säkert Djurgården det här. Och så blir det att så här att AIK skulle nästan haft 3 poäng eftersom de hade en jättechans på slutet. Ja, i och med målet så viktar ju liksom all energi över till dem, och det är de som får någonting i ryggen och är på väg att gå mot 3 poäng. De gör ett par korrigeringar, vi kommer in på det senare, AIK, som gör att de också får det här trycket i slutet. Vi stannar där och går ner i spelagången för att vi vill inte låta tränarna vänta. Varsågoda herrar kommentatorer och ta oss, eller bara herrar Åström säger jag. Och ta oss iväg på den. Där är Pelle! Ja, ja, då är får ni snacka, ja. Varsågoda. Det är presskonferens och grejer på gång, så vi hugger tag i de båda tränarna. Välkomna hit Andreas och Magnus. Ska vi gratulera till en poäng, Andreas, eller hur känner du med tanke på att det kom så sent? Vad har du för känslor just nu? Man kan ju, det är klart man ler åt när man får kvittera på slutet, men jag är ändå oerhört besviken över resultatet. Det känns som att, speciellt med chansen på slutet, så jag är väldigt besviken över att vi inte vinner idag. Vad var det som inte riktigt stämde i ert spel? Vad säger du där? Ja, vi skapar inte till. Vi har 4-1 i målchanser totalt sett, så vi skapar inte tillräckligt många för att avgöra det. Sen är det klart att man behöver göra första målet kanske. Det är lite så känslan är. Så att, klart vi släpper till målet och inga målchanser, det är väl okej. Men vi vill skapa mer mot Djurgården idag. Magnus, hur besviken är du? Vad har du för känslor efter det sena kvitteringsmålet? Ja, det är klart en stor besvikelse i och med att målet faller så sent, och det är ju ingen chans ens som målet kommer ifrån, utan det är en felträff. Så det är klart att det känns väldigt tufft när man tittar på att man ändå har lyckats ha ett 1-0-resultat så sent i match. Vad är du nöjd med idag på matchen om man tänker? Jag vet att du hade matchplan innan med kantspelet. Tycker du det föll väl ut?
Ja, alltså det är klart att det var bra. De gånger vi lyckas komma ur AIKs press, då gör vi det på sidan. Och, vad ska man säga? Det är det vi försöker. Sen tycker jag i första så har vi många lägen där vi kommer dit där vi slår för tidiga inlägg istället för att försöka utmana AIK lite längre in i egen box. Så kan man ju säga att målet är ju jättefint, en individuell prestation, men det är ju precis det Petter gör, att istället för att vispa in den det första han gör så håller han i den både en och två sekvenser till och så blir det ett skottläge istället för att AIK backar. Och det hade väl i framförallt första halvlek hade vi kunnat skapa lite mer, tror jag, om vi hade haft den kylan i just de lägena när vi lyckades ta oss ur pressen och få de här en mot en situationerna på kant. En annan sak jag funderar lite på nu, jag har sett några matcher med mig, tycker ni en hel del felpass på egen planhalva, det ni bjuder in motståndare egentligen till att försöka skapa chanser, och jag tycker framförallt första halvlek en hel del, andra blev det bättre, var det något ni pratade om specifikt eller var det bara att det blev så att ni blev? Nej, men jag, vi hade ju en rätt bra tuppkamp tycker jag när vi gick in genom att försöka ta oss ur press. AIK är ju oerhört skickliga i kliver fram och är duktiga i det spelet, och jag tror att man måste ha lite då mod att våga gå ur det. Problemet är när vi lyckades gå ur den första press istället för att sätta den sen bakom den spelaren som lämnar det här området bakom sig, så satte den i sidled eller fortsatte driva istället för att dumpa den bakåt om det inte går framåt eller sätta den igen. Och det är där AIK får ett antal bollvinster och där är de duktiga. Andreas, vad känner du kring det är härligt med derby, bra adrenalin, mycket sköna närkampssituationer, men lite besvikna på spelkvaliteten. Vad beror det på totalt så tror du att det inte är en bättre match på det sättet? Jag tror för vår del om vi ska flyga anfallsmässigt, för det är där du frågar efter antar jag. Tror inte du så är det väl att recensera Djurgårdens. Ja, precis. Nej, men det är klart, får Crespo göra mål i början och man får växa där. Vi har inte haft några matcher då där vi har liksom fått flyga på det sättet. Vi behöver nog det. Vi är inte riktigt där anfallsmässigt. Även om vi skapar mer än Djurgården idag så är vi inte alls i närheten av det man behöver göra för att verkligen kunna ge dig den underhållning du vill ha. Mm. Och även övriga publiken. Säkert. Hur jobbar ni med det? Alltså på träning, vad är det ni vill åstadkomma i anfallsspelet? Det är ingen hemlighet att varje minut i stort sett som Celso spelar tillsammans med en anfallspartner, för Celso är den som vi väljer att spela oftast. Så att det är ju ny tid tillsammans. Han inte gjort många minuter alls. Så att vi har mixtrat och använt olika anfallare beroende på match och beroende på form, men där har vi mycket att jobba med, så är det. Lugnt och skönt här idag jämfört med senast. Då ska vi se om vi har Mats Strandberg här så vi kan ta in honom. Nej, vi nöjer oss så. Tack för att ni var hos oss, Magnus och Andreas. Bra, tack själva. Ja. Tack så mycket Tommy Åström och Pelle Blom. Vi har stått här och tittat intensivt på en monitor här för att mata bild för bild om bollen är in eller inte. Och det är svårt det där för att få tekniken att fungera. Vi håller den en liten stund till och så går vi på den övriga analysen. För det finns ju faktiskt, om det här var 93 minuter och det här hände de sista två sekunderna, så var det rätt mycket annat att prata om på 92.58. Varsågod och börja prata om målen i matchen, eller Djurgårdsmålet. Mm. Vi pratade i halvtid om att Djurgården hade fått lite effekt på sin högersida. Om vi tittar på målet så är det just högersidan som gör det. Men det föranleds av en bollvinst. Men titta på den bollvinsten på mittplan. Så vinner man boll direkt så söker man den här spelvändningen centralt i banan. Och direkt fyller man på med en ytterback. Skapar den här 2-mot-1-situationen. Mikkelsen ut till Petter Gustafsson som ju gör resten riktigt bra. Jag tror Petter Gustafsson söker inlägg i den här situationen. Men när Niklas Backman faller bak så mycket så, ja, varför inte prova av skottet? Ja, och det går bra. Rätt bra resultat det. Men vi går direkt och tittar på den ifrån AIK-vinkeln på försvarsspel. Om en ytterback, i det här fallet Nisse, kliver in i banan och ska försvarsspela så måste man vara 100% säker på att man inte släpper in bollen i ytan man har lämnat bakom sig. Det vill säga man måste veta att man kan förhindra spelvändning. Och Niklas Backman ska få hjälp av Robert Oman Persson i det här läget och komma ut närmare Petter Gustafsson. Och Backman får icke falla in i eget straffområde. För så fort du gör det, då bjuder du Petter Gustafsson på ett bra skottläge och dessutom en straffsituation om han skulle vilja utmana dig att komma in. Och det är så här, vi ska titta på en annan sekvens alldeles strax, att i de där lägena så måste man använda sig av två regler. De bästa vännerna som backlinjespelare. Ett, offside-regeln. Det är den bästa vännen man har som back i de där lägena. Och två, straffområdet. Titta på den här sekvensen, en kopia fast i det här fallet ifrån ett Djurgårdsperspektiv.
Okej, okay, det kommer strax. Det är en situation som är exakt likadan. Jag kan komma tillägg emellan bara. Vi berömde ju i första halvlek AIK för att de var så duktiga att kliva fram i de här situationerna. Det var ju egentligen i den goda ambitionen som Nisse Johansson klev fram, men det blev en missbedömning och då ser man liksom så en bra sak kan leda till någonting. Exakt. Nu är ni redo. Så här ser det ut. En liknande situation. Rättvänd spelare som utmanar. Jens pratar om att han inte får falla ifrån. I det här läget utnyttjar man ett 2-1. Slå stopp. Använd offside-regeln och straffområdet. Vim bollen i 2-1. Så skulle AIK kunna ha agerat också i den situationen. Och då hade det förmodligen inte blivit mål för Djurgården. Det känns som att jag är på fotbollsskola här. Det är lite premiumkänsla att få ta del av era kunskaper här. Viktor Lundberg var ni inne på att han skulle betyda skillnad när han kom in i paus för AIK. Ja, verkligen. För i första halvlek så var det problem med samarbetet Borges och Crespo emellan. Man får liksom ingen som går i djupled. När Viktor Lundberg kommer in däremot, då börjar det hända grejer. Titta här, direkt. Vi har Borges som är en liten obolotyp som touchar. Viktor Lundberg är beredd att sticka där bakom. Beredd att samla upp bollar som kommer där bakom. Och han är ju hela tiden en sån som är beredd att hugga i djupet och visa med sina fingrar. Ja, ja, ja. Sätt den bara här, sätt den bara här. Och det gör att Djurgårdsbacklinjen och mittbackarna, de får helt plötsligt någonting att börja oroa sig för. Så Viktor Lundberg tycker jag definitivt hade en inverkan, positiv sådan för AIK i andra halvlek. Det är så att har man en spelartyp som Borges så måste man ha en forward framför som öppnar upp ytorna framför motståndarnas backlinje, för det är där Borges är som bäst. Så Viktor Lundberg är bra, men han gör också Borges bättre. Mm. Absolut. Ni talade om Djurgårdens mål här i flera olika perspektiv. Ska ni prata om AIKs som ju var ett självmål? Ja, det var ett självmål, men det var också ett framforcerat självmål i den bemärkelsen att AIK gör det bra i forceringen. Och innan match så måste Jens och jag alltid prioritera bort det från sekvenser. Vi är ju fotbollstokiga. En sekvens som Jens ville ha med, som inte han fick med, det var diagonala bollar från Nils-Erik Johansson. Och det var faktiskt just en sån boll som avgjorde. Vi går till den direkt, Jens, annars hinner vi inte. Ja, vi gör det. För grejen är den att Nisse trycker upp från sin ytterbacksplats. Det här gör han även i det vanliga spelet, men nu i forceringen, och är jätteduktig i de här nickduellerna. Och det handlar ju väldigt mycket om vindduellen, sätt press på Djurgården så att han måste ta undan den på ett vettigt sätt. Nu blir det inte bättre än att Mark Pedersen sätter den där i eget mål. Men grejen med att lyfta upp Nils-Erik Johansson, det kommer flera lag att få ta hand om. För man sätter ofta upp honom, lägger boll för touch och så kommer Mutumba eller någon annan där bakom på det som dimper ner. Och det är väldigt ofta det dimper ner på AIK-fot. Har Djurgården själv att vara kritiska till Mark Pedersens ingripande? Ja, det blir ju självmål såklart, men jag menar, är det fotbollstekniskt tokigt i era ögon? Ja, det är klart att det är ett misstag, men vi pratade också innan om, ska vi komma ihåg, vilken känslomässig anspänning det är i derby. Man leder med 1-0, man är forcerad, man är tillbakatryckt, och att då liksom ligga under det trycket, ska man komma ihåg också att den tekniska kvaliteten hos spelarna brukar sjunka. Och vi stod faktiskt och pratade om lite grann här i mitten av andra när jag hade sett en del tekniska misstag, att banne med kan inte bli så att det blir något misstag som också leder till något baklängesmål. Det är lite typiskt att det händer just en sån här fas i matchen. Ni var inne på att ni vill prata om två goda derbyrepresentanter. Nu är jag nyfiken. Ja, alltså grejen är den att man kan hjälpa en domare och man kan inte hjälpa en domare. Och man kan lägga sig och man kan filma i olika situationer. Jag tycker att det finns två jättefina föredömen i dagens match. Nils-Erik Johansson är den ene som i en situation här i första halvlek, inte i den här situationen, här blir han lite knuffad av Vajo, men titta när bollen kommer in här. Vajo är inte den snällaste mot Nils-Erik Johansson i den här situationen som kommer, och rättare sagt den efter. Här, sliter tag och rycker i huvudet. Det finns många spelare som hade lagt sig ner, kvidigt, ville ha domarens blickar på sig och ett rött kort. Vi kan ta en motsvarande situation med James Keane i andra halvlek. Djurgården leder 1-0. Det är rejäl tryckare han bjuds på. Han kan lägga sig ner här och försöka vinna några minuter, men det är bara handen upp när Lorentzon ber honom ursäkt, reser sig upp direkt. Det är ett jättefint sätt tycker jag, och ett föredöme för andra att ta efter. Bra att du visar den på varje sida där, tror jag. Annars kunde det vara en krutdurk till samtal vem det var som fuskar mer än någon annan i den här matchen. Mycket känslor i derbyn är det ju generellt sett. Det som hände på slutet är det som alla pratar om. Är bollen inne eller inte när AIK ligger på för 2-1 mål efter sin sena kvittering? Och vi visar de bilderna vi har. Det är alltså Vajo på mållinjen. Eller förlåt, det är Jonas Toivio på mållinjen. Vad kan vi dra för slutsatser? Toivio står djupt in i målet. Bollen har fart framåt när Toivio slår stopp och slänger upp högerbenet.
Vi kan ju titta vart den studsar. Den studsar ju framkant linje. Hela bollen ska nu hinna ta sig in över linjen. Och vi har försökt med våran Pieros hjälp att vrida och titta från mållinjen, men vi vågar inte lita på den. Ja, för där är bollen inne med 2 decimeter ungefär. Ja, där är den inne med 2 decimeter. Och det tycks ju vara osannolikt. Känns det som att den är väldigt nära att vara över linjen, men frågan är det över hela bollen över linjen? Därför är det det som räknas. Och målkamera, snälla, goda. Vem ska vi be om? Någon. Ja, men varför skulle fotbollen användas som ett modernt hjälpmedel? Det är ju en sport sedan 1800-talet. Ja, men nu har vi återigen ett exempel som stärker det. Ja, vi är helt eniga, tror jag, på den punkten. Vi tittar på tabellen. Kom igen, vi får inte hålla på så länge till, säger de till oss nu. Här i tabellen, den har ni vänsterkant. AIK uppe på andra platsen flera veckor efter Elfsborg som har ryckt i tabellen redan nu. Djurgårdens poäng för dem en bit ifrån kvalsträcket. Vi spelar på torsdag i Malmö, en match från omgång 11. Malmö FF mot Helsingborg. Skåne derby, Kanal Plus derby vecka. Tack för idag. Tack själv. Det var trevligt att ha er här. Man lärde sig en hel del. Men vi lämnar med den stora eviga frågan. Var bollen inne? Tack för att ni tittade. AIK Djurgården 1-1. 27 000 på Råsunda. Hur många kommer i Malmö? Matchen är ju lite speciell på det sättet att det är sista som AIK arrangerar på det som är AIKs hemmaarena sedan 1937. Råsunda stadion i Solna. Och så är Kien där inne i mitten och så löser han det med Sjölund som laddade stora vänsterkanonen. Det är lite smågrogge möjligen. Persson, Djurgårdstränaren, försöker att få ordning på derbyspelet. Lite grann det vi pratar om fortfarande. Få ordning på spelet. Pedersen kan vi vänta oss, ja, visst är det så. Och frispark för AIK. I mitten finns Emelainen, Gustafsson. Och skottet för Gustafsson i mål! Djurgården 1-0! Vilka chanser för AIK! Det var öppet mål och så räddas den på mållinjen! Och vem är det som räddar den på mållinjen?